Velkommen til hentan borgarafunden som mekt skipar 4, og evne for hentan funden til og følger et velferdssamfunn. Her nekva skronni og idé vi for at hava 2 opplegg om støvna til følge vi særligen avbjørngon. Først verda fra forskvinnene i mekt, og så gjerne verda fra stjåranen og i allmannaversen. Og så får vi deisne at tjekkast om støvna, tog at det så leser vi til å ha både ombåen for alle flokkene, vi har både 2 ombåen for alle flokkene her, at tjekkast om hese evnene. Og de evnene som vi har sett av skrå, de kunne jo være udan nekv, men vi har så valgt 2 porsjoner, og det først om bra funnkjøstørven av bostøven, og så gjerne hvordan vi setter borgeren i middebelen og i samstarven mittelen geirar. Altså, hvordan får vi fire at folk dette nere i middelen geirar, som vi jo rettelig ofte hører om. Og så skal jeg eisne bjøre Taimon, som jo av strøymingene. Velkommen til så leise at dette tiltaket har vært strømt av FM1, og det ligger eisne et lantje av heimasøyene til mekt.fo. Så eisne velkommen til tikkere som heima og lorsta. Og atlandet eisen til å gjøre sånne tjekkene at tid som møtte opp her, at de skulle ha mulighet til å sette velevne noen spørninger, og til å si mer om en løte. Men jeg får at jeg var forskvinnene og i mekt, Toro vi kjelte året. Gjør så vel, Tora. Hjertelig velkommen til hentan funden av Skolatrø i Klaksvik. At hatøyer halta alt så det okkara som bæra brek. Og ta bjøa vi til ødlån av vera vi. Mekt gjør det i samband vi løkningsvel i 2022 av at her var hentafunden ved Pallborre, her som velevnene slipper fram at sia nøkker vi om nøkker av virkskiftene av bregøytene, og vi spyrja spørningen. Du følger et velferdssamfunn? Og spørningen, han kan undra, så setter vi denne likevel. Vi støyer i avgjørende manglene og i verande skibanen, og hvordan det virker i verste. Vanlige ser man bare vid og vi, de norrlige velferder samfunnene, som kjent av bjøa gauar velferder tjenester. Søvelige heldige vi kunne si at følger ungar, de tåser vi om velferder tjenester. Det bare en helt trusjer så gjerne at vi begynner å bjøa okkara høymater til følger. Så gjerne hever samfunnet, og det videre vidt. Samfunnet hever steg for overstår om brøytingen, og vi kunne gledes om nekvierskifter som hendt i førjen. Nå ræver så om å standa sammen om å løse de grunnleggende avbjøringene som vi talte om mange merker i gjerandstenen. Nøyot samskipa økene beter, så de tåser sammen og framom alt setter mennesker i middeblen. Og vi mye sånn arbeid og nøktende futting skapa tilbå og tjenester. Vi sutja at de mongstrujast og særlig vi skibane. Mekt limafella, vi 24 limafella av bregøtjene. De som blir breg, sier vi ofte, og det sier Ester Sottmalen Øysni, de som har likamlig, salarlig, vitborren og sansalig mågen. Som i samvirke, vi imiskar fåringar kunne fåra fire, at vi til fullnar og avvirsknan hot kunne være vi i samfellanen av jøvn og føte, vi ånder. Så det ikke vit som i trobeløgjen, til tar karmaner som vi virka ui. Senast idéerna hever mekt øysene sosiale midlene være skjønnligt, her som vi har sett år av nekrar av avbjøringen. Nekrar av tøymon Brafondjes budgetlander til ASE og 502 æreføringer i Brabrek, som ikke får eknan bostad, og heter tutsjara skoj vi tås om. Bedre skipa og virkna samstarv til Mitchell og andre kjolboine limafellene, som ikke nå ofta være hård. Luiv utan samskifte ikke luiv, og tog kan en samskiftesdebel hjelpe hanne og ørenføringen og have avbjøringer vi, med annet høyre, tåsa, minnast, skriva og lesa. Utan haktøl og gransking, vita vi ikke vi visse om Jakob og æreføringer få nøktende velferd tjenester. Og her akkurat der vil tåsa om starvssetan. Han gav tilgången øyre vil opprafest, sånn øysene gjør silje og ørenbøtene vi breke etgångt.
Utbyggvingar atlaner skulle med anna trygga Thomasse at han ikke skal flyta ur eknonhøyme ta i verskfadler. Og en samskipa holdar atlan for endermenning og gjør ut fra innskynon. Eknon ikke at gjeva draus, møvelega å få et innhjallsrykt og kjølstøvet lov. Vi øye kan skal si at nøvnene til vildarlig, men støvene verilige. Løsner skulle være monagøver øysne nøyot vi en myvisere brek politiskere virkesatlan. Tog skal øysne et brek ombå settes i versk, og et talsfolk settes av økje. Vi støye, ui verande avbøving om vi skipan og tjenestun og manglande vardun bostøvun, setter vi nemlig hendt spurningen. Og følger et velfærd samfunn. Og i det det så tvei iverskipa. Evne, anna bosteier og hitt skipaner. Øysne få tid, avhører høve til å spyrja, sette spurningar, og tiltaket være så øysen som Olva sier, løtene strømt ut alt, atler følger. Følger, ja. Og det var strømt deres tvei i kjønvarsmån og mekt høymasøyene. Så vær i øyne velkommen tid som sita høyma og lorsta. Takk Edvard Hen, stjåre i Almannaversen, at hun gjort deg å si syndrom støvene her og nå. Vi høyde noen verande og framtida avbjøringar innan velferder samfunnet. Vi i ødel gled vi land okkara, følger, til nekv som virkar vel, og vi øya tog i øysene tåra å sette år at det som burde virka bedre. Det tiltrykk heavige øysene til føringar, at vi standa saman disse avbjøringar, så vi kommande ærene styrstja velferna, okkara følge ubera brek, og øysene avværende tåra at frema. Saman vi mekt, standa vi sterskare. Og ikke øysene det at takka dem og forutjå lemafellene, som kvønde gjør et størst arbeid av brekøtjene. Takk for tikkere, eller takk for tikkene, for tikkere dyrve, og øysene tikkere samstarv vi mekt. Og søgnast, så blir vi 4 kvart år, så takksom for de som bjør seg fram, de som stiller opp til begge kommunevel og løktingsvel. Og her som førende det så løktingsvel. Og ikke folkere utan folk, og bjør seg fram som tjenere folksins, og i tale og øysene og gjer. Takk øysene 4 at de vil gjøre det vi og det. Økje avbjørende, void. Her så nekv at tåsa og nesten alt samansett, og hever fløyre brygte. Så let kanskje akkurat det gjøre kontroll og treste med vårt styrke just dette økje. Elisabeth, Johanna, Rosa, Gorun, Bjørk, Rona, Rekve, Gudni, Ingolf, Hanna, Jan Peter og Jan. Tid vil vi i det. Takk for det. Så vær det hjertelig velkommen til disse løtene, som vi vågner for å flyte neka, og at vi får høve til å sette år av tøtninger med til øke av brekøkene. Og jeg vil vise at vi har et bord, at han blir her, vi nøkker av åkere bøkken, åkere tilfære, så det ikke endelig vi tykker hjem, og i jar kom noe mekt blei ut, som setter sjønekene av rettar samfunnet og personlige rettar trygt og personlige frelse. Så vær det velkommen. Og gjør så vel, Olva. Takk for det, Tora vi Kjelte, forskvinna i mekt. Og så skulle vi høre om verande og framtøyer avbjøringar innenfor velferdssamfunnet. Og til å være Edvard Hen, stjør i Almannaversen som greier fra. Gjør så vel, Edvard. Nå ser det ut som jeg har valgt flokk. Jeg må et sted å legge mine papirer. Mange takk for at jeg har blitt invitert. Jeg setter pris på å komme og fortelle litt om hvordan vi ser på situasjonen. Og vi jo
etter hvert en nok så stor organisasjon, og mangslungen organisasjon, som favner over veldig mange områder. Og spørsmålet som satt er velferden utsatt? Er velferden I ferd med å forvitre mellom våre hender? Og det korte svaret på det hvis det ikke vi gjør noe godt fremover nå, du gjør noen nye tak, så den I ferd med I hvert fall deler av velferden til å stå I fare for å være veldig utsatt. Allmannaverket vi satt I verden for å sikre gode levevilkår og et aktivt liv til de borgere som har behov for våre tjenester. Og flere vil, og med rette, si at den ambisjonen etterlever vi ikke. Det knappe 17 000 færinger som har en grenseflate mot Allmannaverket hvert år. Det nesten hver tredje færing. Og de aller fleste av disse de får økonomiske ytelser. Det kan være folkepensjon eller andre ting, og det står for ca. 2/3 av de rammene som Allmannaverket arbeider innenfor. 1/3 det driften, rakstrøen, som menneskene og alt det som hører med boliger og med forskjellige institusjoner, biler, teknologi og annet, som utgjør da ca. 1/4. Vi gjør en positiv forskjell for flere hundre færinger. Det gjør vi hver eneste dag og hver eneste uke. Og la oss ikke glemme det når vi samtidig også vet at det områder som vi skal bli bedre på. Jeg har valgt å legge opp dette litt faktuelt, slik at det kommer noen tall og størrelser og litt sånn forskjellig nå, og så det til slutt så har jeg noen områder som jeg tenkte kan være interessante å bringe videre, og som jeg vet jo temaer for dagen I dag også, som vi opptatt av hos oss. Jeg har da sett på perioden fra 2015 til 2022, altså de siste 7 årene, og hva som har skjedd opp igjennom. Og fra 15 til 22 så det tilført mye økonomiske midler til Allmannamaleriet, eller gjennom Allmannamaleriet til sosialforvaltningen. Det I alt 400 millioner kroner. Av de så ca. 130 millioner gått med til utvidet drift. Det vil si nye tilbud, starsfolk, biler, teknologi og annet. Cirka 50 millioner, det lønnreguleringer som skjer opp igjennom. Og 300 millioner, eller knappe 2/3, det ytelsene. Og halvparten av det igjen, det pensjoner. Så det aller meste av tilveksten på de økonomiske rammene til Allmannaverket, det lovpålagte ytelser. Det jo da 100% politisk styrt. Så rakstrøen, den utvidet med ca. 130 millioner. Og hva det så vi har fått med oss for disse 130? Når vi ser på, som jeg sa, så det ca. 17 000 borgere som har en grenseflate mot Allmannaverket per år. Cirka en tiendedel, 1700, knapt 1700, borgere som har et varig behov, og som vi ivaretar jevnlig. Det kan være daglig, eller det kan være I løpet av en uke. Og disse 1700, de representerer da på denne perioden fra 15 og opp til dagen I dag, en tilvekst på 34%, eller 430 borgere flere som vi ivaretar jevnlig I dag enn det vi gjorde I 2015. Det vi også opplever, det en kraftig vekst innenfor barn og unge, innenfor psykiatriområdet. Og det andre at vi som resten av samfunnet opplever en demografisk utvikling, hvor det blir flere eldre også I vårt apparat. Disse to tingene skal jeg komme litt mer tilbake til, og se hvilke utfordringer dette gir for Allmannaverket.
I perioden da fra 15 og frem til I dag så har vi fått ca. 30 nye tilbud. Disse tilbudene det kan være samboiler av forskjellige, eller institusjoner av forskjellige slag. Det kan være verkstedstilbud, fritidstilbud, omlattingstilbud, stolstilbud. Det heimaradgjeving, det endevending, vedlikeholdsvending, tangova tilgången, megnatud loiv, og så videre. Det en rekke nye, spennende og gode initiativ som rommet inn I de 130 millionene. I dag så tar vi vare på, ved utgangen av oktober I år, 247 borgere som får bosted gjennom Almannaverk. Det en tilvekst på ca. 50 nye boenheter siden 2015. Det som for oss en utfordring, det jo det faktum at vi ved utgangen av oktober har 207 mennesker som står på venteliste til bosted. Og det en voldsom vekst. Det en vekst på over 40% siden 2015. Da var tallet 114 I september 2015. I tillegg til det så forventer vi at det ytterligere ca. 50 som kommer på den samme ventelisten I løpet av de nærmeste årene. Og dette de 207 jo borgere som visitert, så det jo p-tall og alt bak, så det faktiske. Og de 50 det også nok så någregnelig, det mennesker som vi vet vil få et behov for bosted. Så vi har altså brukt en 50 år på å bygge opp knapt 250 bostedsplasser, og vi vet at vi nå og I de nærmeste årene trenger det dobbelte. Og det sier litt om hvilken utfordring vi står overfor. Det som dessverre I de siste 3 årene har utviklet seg, det jo ventelistene også på de andre tjenestene. Tidligere, så, I hvert fall mine første år, så hadde vi ikke ventelister typisk på fritidstilbud, omlattingstilbud, verkstedstilbud og disse områdene. De har eksplodert. Så bare siden januar 2021 og frem til dagen I dag, så den samlede ventelisten økt med 50%. Slik at I alt vi 324 borgere, ulike borgere, som står på ventelister til tjenester fra Almannaverk. Og det en formidabel utfordring for oss. Mye av dette skyldes helt klart at vi mangler bosteder, så folk setter seg opp på ventelister fordi de vet at det vanskelig å få bosted, så setter de seg opp til omlatting, til stol, eller andre tjenester, fritidstilbud eller annet, for om ikke annet å få noe hjelp ifra oss. Og den eksplosjonen, den klarer jo ikke vi heller å etterkomme, for vi har ikke en infrastruktur til å håndtere de tjenestene heller. Så det en voldsom tilvekst inn, og derfor har jeg lyst til å henlede oppmerksomheten til 4 områder. Det ene som jo skal diskuteres her, det den fysiske infrastrukturen, altså hvilket tilbud det vi bør romme I Almannaverket. Der har vi en situasjon hvor vi har veldig mange små enheter som ikke bygget til formålet. Det vi ønsker å få bygget en infrastruktur som kan romme det volum av borgere som har behov for tjenester, og vi ser gjerne at vi bygger enhetene noe større enn det som har vært gjort frem til I dag. Det betyr ikke at man behøver å bygge hus med en lang gang med en korridor med et antall værelser på hver side. Dette kan man gjøre arkitektonisk på en måte slik at man får mindre enheter, men du får det innunder samme matrikkelen. Det tror vi både en styrke for borgerne, det vil øke deres trivsel. Vi vil få flere medarbeidere og få styrket fagligheten på de forskjellige stedene. Vi får en mer stabil situasjon enn det vi har I dag, hvor vi ofte kanskje 1 eller 2 på arbeidet og blir veldig sårbare hvis det sykdom eller barsel eller andre ting.
Og vi får en helt annen sikkerhet rundt de løsningene som viktige for oss. Så vi trenger noen større enheter for å komme inn i dette. Og her har vi laget vi har jo gjort flere tilløp til dette, og også i år har vi laget et dokument som inneholder vårt bud på hvorledes denne infrastrukturen bør og kan se ut. Det som viktig i så henseende, det jo å lede oppmerksomheten hen til at ikke vi bare bygger en type bygg, men at vi bygger et mangfold. Det det samme problemet også eldreområdet har, at de har pleiehjemmene som de aller dyreste løsningene, og vi har samboilene, altså døgninstitusjonene, som også de dyreste løsningene. Vi vet jo at mange av de som på venteliste hos oss i dag, de trenger egentlig en mindre krevende løsning, og der har vi en trapp som viser liksom, de ulike nivåene, og det klart det for landet en vesentlig rimeligere måte å kunne gi eller tilby tjenester som riktige i forhold til den enkelte borger. Og det vil også øke livskvaliteten til borgerne, at de føler at de kan klare seg selv i hverdagen. Så det første punktet som da går på infrastruktur, så det behov for en massiv investering for å komme opp på dette. Vi snakker om 0,5 milliard hvis vi skal komme opp og gå med en fornuftig infrastruktur. Og i tillegg til det så må vi, parallelt med dette, i forbindelse med infrastrukturen, så må vi satse på personalet vårt, og bygge opp en god faglighet, både at vi har en kapasitet på utdannelsessiden, så vi får de rette menneskene ombord, og at de får noen rammer og betingelser som fornuftige og som til å leve for. Vi har i dag, ved utgangen av oktober måned, nesten 30%, vi har 29% som ufaglært arbeidskraft. Det for høyt. Vi har 46% av arbeidsstokken passert 50 år. Vi har 35 stykker som har passert 70. Så det begynner å bli en aldrende gjeng, også i Allmannaverket. Så vi har behov for nye, friske krefter inn i dette apparatet, hvis vi skal leve sunt og godt også fremover. Så dette var altså det ene området, det jo selve infrastrukturen. Det andre området, det barn og unge. Og når det gjelder barn og unge, så må myndighetene samarbeide på en helt annen måte enn det vi har klart frem til i dag. Og det både myndighetene under landet, altså helse- og mentmalere og allmannemalere, men det også mellom land og kommune. Vi har et veldig spredt og fragmentert tilbud til barn og unge, og i alt for stor grad så merker vi på kroppen at barn og unge kommer veldig sent inn i systemet. De skulle ha vært håndtert på et langt tidligere tidspunkt, gjerne også med kompetanse fra vår side, men partene må sette seg sammen og bryte ned disse murene, og så må vi ivareta de barn og unge på en bedre måte enn vi klarer å gjøre i dag. Og her det klart, for oss så det ikke noen ambisjon om at Allmannaverket skal håndtere flere borgere med tiden, vi skal håndtere færre aller helst. Og det betyr at vi skal gjøre en god innsats, slik at vi får barn og unge som robuste og kan klare seg uten hjelpen fra Allmannaverket. Så det punkt nummer 3, det de eldre. Vi har flere som etter hvert begynner å bli eldre hos oss, og det godt, men her mangler vi et bedre samarbeid med kommunen. Så eldreområdet og den eldre delen, befolkningen som en del av Allmannaverket, der må vi finne ut av hvordan vi skal samarbeide på en god måte. Jeg kan nevne et eksempel. Vi har en flott institusjon i Vaje, i Sore, Eieskjær, som det heter, innenfor psykiatri. Vi har plass til 10 borgere der inne. Det et sted som har veldig fine fasiliteter med verkstedsmuligheter, aktivitetsrom, fellesrom, kjøkken og så videre, i tillegg til at hver og en har sin hyggelige lille leilighet.
I dag så det 5 stykker som har passert 70, og vi får de ikke inn i kommunal regi til eldreområdet. Og det gjør at hele institusjonen endrer karakter, for den får nå mer og mer karakter av å skulle tilby røkt, I stedet for å være et godt tilbud til unge med psykiske utfordringer. Og det gjør at hele den institusjonen den blir jo da en propp I systemet, I stedet for at vi fikk de menneskene inn som kunne ha glede av institusjonens fasiliteter, slik at vi fikk et flow igjennom systemet. Og så det nummer 4. Punkt nummer 4. Det var de eldre. Og det at vi trenger hjelp fra dere som politikere til å ta den nye allmannaloven på alvor og gjennomføre det man har sagt at man skal gjøre. I det forslaget som lå på bordet nå for 2023, som ikke ligger der, så lå hverken satsningen på kjøretjenester, heimerådgivning eller vedlikeholdsvending. Og det klart, hvis ikke vi følger opp og yter det som vi sier at vi skal gjøre I forhold til loven, så kommer allmannaverket I utakt. Så det viktig at dere politikere at dere tar tak I det som man har lovt til publikum, og at dere setter noen midler bak, slik at vi får muligheten til å bygge de ressursene opp, for vi mener dette helt sentralt for å komme I mål fremover. Så helt avslutningsvis, veinett og tunneler viktige. De også viktige for oss. Vi helt avhengige av et godt veinett, og vi yter bedre service når vi har den gode infrastrukturen som Færøyene har. Så vi ikke motstandere av det. Men vi tror tiden kommet til at man nå skal prioritere velferden noe annerledes. Fordi velferden nemlig også et meget godt business case. Og det business case, det kommer vi som samfunn ikke utenom. Så vi trenger politikere som står opp for vår sak og fremmer sunne og gode investeringer innenfor velferdsområdet. Vi klare I allmannverk. Takk skal dere ha. Ja, takk for det, Edvard Hen, en oppsanger kanskje. Og Edvard sier til at han ber her på en, så at han kan sagt han svære på spørninger hvis det altså I samband med kjærke og eisende I pausen om hvis onker over å spørre han om akkurat. Så fører vi til gang ved kjærkene. Jeg får be at det første panelet kommer om man her til morgen. Og det som vi skulle diskutere, det hentan her Brafondjes bostad tørven som Edvard Hen med den andre nevnte. Og de som I panelen nå, de Elisabeth Mercedes Gunnleisdøtter, hun for Falkaflotjen. Jeg vet ikke om de bare kommer om han her tid som skulle være vi. Og så det Gorun Eidesgaard for Sambandsflotjen, Eikon Samuelsen for Januarflotjen, Rekve Fossadal for Kjølstøyre, så det Ingolf Solheim Olsen for Kjøelde, Jakob Peter Eliasen, han for Framsøkn, og så det Jan Johannesen for Myflotjen. Så får jeg da sitte om, ja, her kan du, her var det det var godt. Så skal jeg lukke å bruke tøymateljeren til mer eisene. Og jeg finner vite fra disse månene her at jeg skal ikke gjenge veien for kameraene, så jeg skal huske sin om hver jeg skal plassere meg ute I enden og så nå skal jeg lukke hans etter. Jeg får at sette til kom først en spørning som at jeg skulle svære nok så stort på mellom halvan og 1 minutt. Og jeg skal nok stekke det kom, ta jeg tid for lengt ut. Skal jeg lukke å få skyld av mine noter her. Og det at ja, nå Ingolf vi har fått sitte på, og Elisabeth Østfinns tid av alt finnes headset på. Ja. Jeg hadde vi begynner bare I hesen enda noen, tja Myflotjen. Bojelisten til bosteder tja Falkje, som bare brek, han store. Og vi tar det akkurat nå, Janne, at Edvard Hen sier at det 206 folk som stand av bojelista til høskende bosteder, og at dette tallet vekser allsamt. Og så det eisende såleis, at flere av verande bostøven tar så ringkonstante at det kunne kjøtt ikke brukast. Og vi tar langt nå flere dømer om at folk av hese I årsøk har vært nødt at flytta heimanifra til heimtare omvalgt.
og dømene være nok flere kommande tøyna. Kvært atla to og tøynflokker at gjøre vi til. Jan Johansen, en halvan til 1 minutt. Jo, takk for det. Takk Takk for det. Det var firende. Så fraløyge framløvene. Sjølvande til rett å gjøre, til man kan si til å sette spillerne bort. Det skal ræfestes takkere, og sjølvande til å tog, jeg bytja bosteier, sånn til ønsken quick fix, for jeg skal løsne. Men alle knoter som er av vennen, der skulle sjølvande løses. Og for myrflaksen her, det heter her hakste ræfesting. Og for at løse maler helt godt, og for at få en god løsning, så får jeg sitere Bibelen. Första Korinthierbrev kapitel 12, vers 22-60. Tvärste måte, just tar limer av likamon som tidligst at være hinna veikast og nedover. Tar limer av likamon som vi ikke halda være så myklan heier vi, kliar vi til smeira heier. Og tar limer og vi blikkvast vi, fjallar vi til samligare. Hinner her at måtte teir og vi blikkvast vi, taimon nøydest ikke hetta. Men god har sett likam så saman, at han gav tøy som minni hever tøya større heier, for at vi ikke skal være avsemmet tøy. Det løyer ein limer, løyer alle limene vi, og ved ein limer heiravur, gledast alle limene vi. Så her er ikke nytt, men vi skulle sannelig standa sammen om dette her, hendan troblek. Ja, takk for det, Jan Johansen, og så det Jakob Peter Eliasen fra Framsøk. Ja, Hva er det alltid gjøre? Du, ja, spiller meg bort, og det er det nøye at vi har et vi. Jeg blir et annet sted, altså jeg godt som sier seg at det er sånn det kommer her. Jeg er oppvakt ved en bodja som har en bedre brek, så vi kjenner nok vel til det, vet ikke. Og jeg er også mest hva skjer til det ikke er. Til en ulløva i velferden av Jakob, og til en god business case. Det er godt det har noen særlig tørver, men de bostad var til ikke særlig tørver. Det har vært alle tørver. Og bostaden igjen det som et veldig større trobladje i landet, også generelt. Det er faktisk avvasta punktet av velskående som har framsøkt. Vi må ha flere bostader. Her er ordet nøye til man handler kjøtt. Og vi skulle bytte dobbeltsnegger, eller lukka negger bostader til nesten 20 år, skal være bygd i Søynarsholdsrus, som er der her i ja. Men vi skulle ikke bare bytte for å bytte. Vi må bytte skinsomt. Det må være godt. Til sånne som er for en bostad, så vil jeg ha at det er nøktende til han. Og sånn er ikke alt som han, altså det er ymers folk, vi har ymers tørver. Så dette er kompliseret, men jeg ører vi på at det begynner å kvitte. Takk for det, Jakob Peter Eliasen. Og så det Ingolf Solheim Olsen ur Tjåvelde. Kvart at la titta gjør i Tjåvelde. Ja, takk for det. Takk for det, Karin, fra du går frem til røstene. Ja, vi får også sette spiderne bort, som det har vi sagt her. Da vi så samgången fra 15 til 19, da blir det altså gjort i rettelig penger til just det her. Og det akkurat bygd, så med feriene vil øde la. Det vil si, her det penger, som gjort til det her, og så, som jeg så ikke så snur det seg øde om at færre gang, og setter spillerne bort. Jeg vet ikke akkurat hva det som får her nå, som setter feriene nye, det er kanskje noen andre var bedre. Vi har 2-4 raharer og sånn her, som Latrutsjer, som kommer å si syndrom til. Men det undrer meg synder at ferien ikke ferdig med Europa. Så jeg var godt at vi har haft en øyne spørt av bitchen vi nå, og det har vi sikkert enn. Og alt skal, så kvart man fyller vi ører, men dette her har vi så en tuttning, så vi taler en tuttning for alt samfunnet, at det er øyre prioriteres fram alt annet til det som bitchen. Ja, takk for det, Ingolf Solheim Olsen. Og så det Rekve Fossadal i Kjøstere. Kvært at la tida gjøre vi bostad trådte tja falske vi særlig tørve? Ja, takk for at vi kunne være vi til en funnet der når i Klaksvøk. Iveskriften øyde færre velferdssamfunnet. Det det. Men tog verre det ikke velferdssamfunnet for det vøyker i akkurat samfunnet. Tog verre det ikke velferdssamfunnet for det som manglar bostäder, eller här var folk som drejas vid imsa troblökar, eller bostädermöjligheter. Detta är ting som glömt ta väl i livet. Kjøster vil gärna minnas spelene til ur mittenvelen. Ta det kommer til at løsene av troblökan, så halter vi faktisk at detta är något man kan lösa, men det kräver att man huxar ikke i 4 år, men man huxar lengt til fortjeng.
lengre fortjeng sammen med kommunen, sammen med landen og allmannaversen og fellene som har bruk for det som bostad. Ja, takk for det, Rekve Fossadal. Og så det Eikon Samuelsen i Jaunarflotjen. Hva for at tid gjøre? Takk for det, og takk for et godt opplegg, Edvard. Det som jeg alltid og vi i Jaunarflotjen alltid at det aller viktigaste, det at de politiske skipene vil mer bygven, at man får gjort en bindende avtale og tog år fram, hvordan man bygger og hver man bygger og hvordan og setter pengene av, og at man ikke stekker opp for det om en samgång skifter. Vi skal ta et døme. Sista samgången har i maj måned 2019 en pakke opp i Løgtingen her man skulle bygge 200 nytt egeheim. Her har jeg allmann verst 25, og vi tatt en avtale om trudja bofellesskaper, en Klaksvik, en Estrøyden og en Torshavn. Hvis det ikke har stegget opp da i samgångsskiftet kom, så hadde vi i 2023 haft trusbosteder her, pluss at vi løtte låner under tru samboiler, eller trudja stånar som nu i gång. Men på en tid mer at en nytt samgång kommer til, hun skal sette seg ned og finne til hva hun vil, og det gjør det underfærende samgång i 3 år, men i de 3 årene kunne hese trusplassene være kommet. Takk for det, Eikon Samuelsen. Og så det Gorun Eideskort i sambandsflosjonen. Hva for at tid gjøre? Om jeg, sammen vi sambandsflosjonen, kom jeg ting, vil jeg arbeide for at dette øke vil ræfest fremalega. Under skjøneste samgång vi sambandsflosjonen 8, hever dette øke vil ræfest fremalega. Og til atla vid halda framvi. Som det stender i velskra floksens, skulle uilønner til bostadar og bofellesskaper ræfestas framalega, og man nøytter å letja hetta og gjennom fasta levo, alle politiske flokkene vi, så det ikke kommer an på hvor skyter og gjennom samgång. Akkurat som man hever en lengtøyer atlan av samferdsel og økjennom, så må man også heve en lengtøyer atlan av bostadsøkjennom, av sosialøkjennom, av brekøkjennom, og så skal man sette en brek politiske virkesatlan, her man tenker en talsmann til, som han så leverer til de politiske skipene, hver tørver av og hver størst tørver av. Takk for det, Gorun Eideskort. Og så det, ja, til må gjerne klappa. Ja, til dere velkomne å klappe, til det halte vel enn å si og skille gå, så halte det kunne ikke etter. Så det Elsebeth Mercedes Gunnløstøtter og i Folkeflosjonen, hva for at tid å gjøre til kommende hjørne? Ja, takk for det, og takk for Edvard Hen for en god framløve. Folkeflokken atla til at innan 2 år så skulle vi ha bygd 100 bosteder til folk ved særlig og erbjørn. Jo, det vil jeg ikke slitt kanskje, men de som har fyllt vite til at jeg klarer Folkeflokken. Bare Sorstrøm og Spætjesetter i Trøyhøy, her i Klaksvik, januarbana, så Skallakar klar og til gang til fløyre. Det er så sagt, så jag ska skunda mig säga att det ska en vilja till, det ska en stark vilja, det ska en stark lute till och att det ska en rävfästning till. Själv satt i landstyrelsen till snart arbete och stjärnan i allmänna version oljan vi heter allmänt privat. Det vill säga man rönar för att privata kan ska öst in att man är klar till att löja så snäck att löja från allmänna så snäcka bostäder och så kan ta privata bytja och man får grundstyck för kommunen. Det är bara för att man så kött som möjligt kan få bostad. Det är bara inte att det privata här klacks 1, 2, 3 så är näck för bostäder. Tack för det, Elsebeth Mercedes Gunnløstøtter. Ja, så får han ta togen här. Tid har man nevnt nøkker som man sier vi skulle sette spitaren i gang og som man sier flere lengtøyer, atlaner. Men jeg kunne jo huske meg at nå sier Edvard Hen at her skal det skal en halv milliard til at bygge seg bostedene. Det er en rikva folk av bojelista. Hva nytt kunne du teke ur kjottene til at løse hentan her? Det er ikke ikke vi så leis som vi har gjort her til. Hva nytt kunne du finne på, Jan? Vi kan ta bosteder som et døme. Det er bytja utbord, men det er bytja en utbord som kostar 11 000 kroner om måneden å leie.
Det är ingen grund att bostäder för in att han marknaden att för ta kan han privat göra. Bostäder ska bygga bostäder till folk vid säljan tar vi och billiga bostäder. Det har gjort en highlandal. Så menar du att här bostäder ska ordna atlan bostäder till folk vid säljan tar vi? Nej, säljan han. Alltså säljan ska läggas ett. Hvis det bygga för exempel nu ett till man kan säga till varda bostäder så kan det förnera 1-5 till varda bostäder. Thomas Gare, för att att nytt kom till 500 miljoner, en halv miljard i år och redan ek. Ja. Men i 20 år sätter man halvtreds miljoner om året. Så kommer vi tillbaka så här 500 miljoner. Men det måste också minnas till att vi inte brukar pengarna. Så brukar vi det på alla dyra lösningar som man säger nu. Här är mycket imskar enkelt persons fyrkjøpaner som binder 88 folk på Jalmanversen. Det kostar öarna några pengar. Så man ska få eje att här spärringarna som man eventuellt kan ha. Akkurat. Hur så realistiskt är det att det hur inte strilte att få jataner här till. Hur så realistiskt är det att du först skrikt 100 miljoner på politiska skipan och en tog här som vi kanske ha kreppe och vi vet inte hur kommande tog ju vara. Hur så realistiskt är det? Jag håller absolut det är realistiskt. Det ska sjå en bra politisk semja till och är det vi tog ju så är det ju i flera vänskap. Men det är så mycket viktigt och det är så det är en god business case. Tog ju utan mining så kan jag det och i visst det blir till. Men så ska man arbeta här för det. Ingolf nu tog vi ju i politik och några år efter hånden. Hur så realistiskt är det att politikerna knappt nu för att begynna att socialjus och självande nu skulle vi bruka en halv miljard på bostäder till folk vid säljon tarve. Hur så realistiskt är det? Ja, så jag hade inte realistiskt och jag hade helt att det är räcka som är så spilt nu. Jag vet i samgången som sett från 15 till 19. Ta varje kan vi därför så ta blir sätter tänker pengar ja. Ta tyvärr för det att inte igång så och tog kunde också vara lite svårare på istället. Hur ser vi de pengarna som blir avsatta då? Det jag skulle vara törs till utla för igång. Alltså är så till troplogan next större vi är få alltså det fysiska orsknatleter. Tog att alltså det är så upphitat att säga och det ringta få folk att bygga alltså timmermän och andra pitchfyrdocker och till här det och är halt inte 500 miljoner i Sjöland det är så som en omrafästning alltså som också andra boja och är mest här och så det är i allmänna kärsten att det är en politisk vilja till halt med för EA från alla flocken. Det är för nu att lösa pengarna är och vi som omkring vi har varit tvärförvärande landstyrskvinnor och i allmänna mallen här Ekon och Elsebeth kvar pengarna Ekon först och så Elsebeth. Alltså och samgången som är sett och vi sett 200 miljoner av från 2018 till 2020 och här pengarna blev fast alltså det som vi har sett är med vi såg och det blev brukt till myrorna och bo omlattingar hem vid autism och renston och så blev det även brukt pengar till att renovera till verande bostädermassan till dömes blev Garsgöta totalt renovera och Elsbeth kom jag lovar uppskott till bara 300 miljoner som skulle renovera flera av de och verande här man därför det och här där Bertil fick en eller att vara i bror tror men kan man se att det Lukas Edvard Jens säger till att ja men bojelistan tar växa bara alltså nu står det 220 bojelista och ja men problem är akkurat det som jag säger i början att man letar tog färra till spittles medan ta skifter är i mitten samgångar till det ena och hit kvart nytt vi kunde komma vi här kan jag säga att man kan bygga bergbojlar och skjutare till dömes här var vi en bofällskap här i Norge Hejaven och som blev byggt av element och Leo som blev flott in där blev bara sett upp och var jag vet inte en månad eller några få dagar till hade vi en avtal eller hade vi i ombona samman vi en företag i Färjön så vill det gärna höll en byggföretag här man byggt upp handamatan till bofällskaper till dömes och bäge boiljar och skjutare men till akkurat som till Atlant har vi så inte hört till så är det samgång och skifte vär och det är nog ett av de stora problemen när allt stegar upp och man börjar om nytt. Aspekt. Ja, jag vill inte ha ta sittans armar som landstyrskvinna att till att spittla tog att vi kom till. Att han att ta borgerlig kom till ta för vid ordentlig gång och ta var inte kom så långt som öljan neck läta som om det var kommit. Det var inte kvitchart hon var kom långt. Men det måste göras om att det var så hyggligt och dårst och det är det så igång vid Simon Heim Torsan till verkligen. Och
och ta kjem till man snackar här om omvälling så var det 90 miljoner till såna stjärnesätter out till vid lika halt. Ta trångt så härliga till. Men här har tratt 200 miljoner sätter out till sälja verkskatlander. Jag har alltså nu att säga att det spyrst om nytt kan nytt man attlar. Här häver mäkt samman vi landstyrsmannen och allmannaversen i min östne bostad var i ören London hukt efter hur skulle vi bitche framtiden hur gör vi det bäst och billigast och vi och det ska östne vara billigt. Jag kunde också ha spårstyck om jag har råkat flera händer upp jag kunde så bara svära stort och prata och så tar jag hinne. Ja, jag ska göra kött av jag börjar vid att ha som en breja politiska sämjo. Jag visste bara att några verkatlander som var klara att föra igång. Här bor jag. Jag nämnde slett inte kvart i Reinstun eller myrorna eller näka. Jag tog sig om där 200 uibonar till bostaden som vi tar och lite annat jag lagt in någon och det tror jag tar trutje bofällskapner det här vi en rusplats. Jag nämnde slett inte innan. Så det här var inte klar. Det var runt 4. Hade här jag hade kunnat diskutera sättna och då Gorun Eidskort. Stand i mitten tvär mäknar politiska kvinnor spelade nog som faktiskt någon. Ja, det går så det var avfast där uppe med. Men detta öke inte bara 2 år gammalt och 3 år gammalt. Det vill säga att det här var försömt detta öke och i ara voice och i nästan 20 år, 30 år. Så det nämnda stanta här och ropa upp och säga nu ska det vara kommer till så ska det vara. Spelte något och jag menar hvis jag kommer till ja så ska det vara. Och vi sambandsforskning och jag känner till detta röke. Jag har ju haft en äta med självon. Det nyttar inte bara ropa och säga jag gör sagt vi må arbeta samman öll. Rekven? Ja. Samtal. Om jag huxar om tullen som Edvard tossar om är 500 miljoner så då är det skilja kvita ska vara så mycket. Jag skiljer inte ordentligt hur man inte kan få just tingen om det om det ska vara. Så kan man det. Ha? Så kan man det. Så kan man det. Dessa 500 miljoner kommer lösast är väl om man inte det samma med kommunen. Och jag håller själv att nu säger man 500 miljoner näck. Man tar sig inte om 500 miljoner till andra ting. Då kan man bruka det till allt möjligt. Jag skiljer inte ordentligt helt att man helt rätt så gröna pengar 500 miljoner där man kan lösa troplagan chatlon. Det heter är inte näck man iveskott så som felon för det. Ja. Jag kunde huxa mig vänt nämligen akkurat till Hansburgen. Det tog att snurra sig om en veikambalk, en som kanske inte alltid råpar harst, att han snurrar sig om de som bär brek, att det snurrar sig simpelthen om en fraväljning, Ingolf? Så till Sverige ja, det är det ganska. Men jag hade ju snett att det är pastor av en röd stor troplaga som har byggt upp och jag nekvar som så att flyr till med andra östen tog att vi talade över nej och att litta löner så omsorgen faktiskt. Då är man har boja faktiskt efter en tsunami som man är vita om och i nek herrans år man snackar om det man tar om äldre byrå och vita kvätt och vi har vita att östen är nu östen till att du takt vi att det vara bättre och bättre möjligheter att hjälpa folk så rekryterar vi alla fler folk in i den sektorn östen. Du säger vit är det SN2? Alltså ja, jag säger som första politiska skipan alltså att det tog här SN och Albert för inte att ha rafast det här öke. Ja, det vill färdigt göra. Så jag ska kunna göra 400 miljoner för 200 miljoner, men vi gör oss 200 miljoner till samgången som sätter en hässa. Ja. Så jag bättre snurta sig om en fraväljning eller en ny rafesting egentligen av en veikombalche. Jag hade vi vill ge öle gärna den balchen, men det visar sig bara alltså att ha pengar manglar så är det här man spär först. Det är pura förtjänst. Tog ju visst nejot att vi öll som är gå vi att inte vilja att vi drar upp. Det visar sig så att det är pengar spart här på den vägen. Och det går inte. Vi lyckas att säga till att finna pengarna till att bidja. Och tar pengarna i sig vi kommer finna. Men jag hade trobladsen misslyckas som så allvarsammer vi att vi manglar startförsne. Och tog emot huxa gosse bidja vi snilt, gosse bidja vi gott så att bort kommer ha det gott. Men samtidigt inte vara för tungt till särfolkamässiga. Det är en campus över trobladsen. Och han ser ut att vara värre som. Men gosse nu medan vi så boja. Tog att
ta färra vara boja och några år att säga att hur trycker vi till tåsa om jag hörde flera att det kunde nämna att man kommer in att trycka leve, att man kommer in att fasta leve, vi skulle göra längt och göra att lander. Här var det ett på hur vi kunde få hetta i en fasta leve. Hetta är byggningarna så vi kunde garantera att om några år så häva vi till sig här bostäderna. Du markerar i först, Goron Eidskård. Hur så får vi det här i en fasta leve? Alltså det som jag säger inledningen är vi skulle räfästa där och det ska inte komma an på kurser i samgång och vi skulle räfästa det minst 20 år fram. Det var några politiker har sagt för. Ja, det var inte men det kunde vi veta att du menar att det var gärna veta. Det var vi sambandsflocken 8 så först vet det. Till sambandsflocken han för inför tricklöka. Och till det som vi får väl på till det först ska följa sig trick. Och till det som sambandsflocken gör och så ska man också få kommunerna av banan. Och så tar hon ut via länte och så tar kommuner också kunna släppa bitcha till att så ser man fer och att vi manglar nekvar utbor och allt. Det är så kommuner vill det spela SNDP vi så med du att detta vill det vara lost. Ja. Showdar. Jag kunde också med sport Elsebeth om det är det så enkelt att man säger när vi kommuner vill spela SNDP vi så kommer vi få ett helt lost. Ja, jag ska skonta mig att säga att ta i malen i 4 så jag vet inte med närgrande uppleva att det inte fått uppbackning runt det så till vilje till detta. Det som är också till att rätta till möjligheter som är det. Landet kan bytja, bostäder kan bytja och det som är nämnt i Östern är allmänt privat. Det vill säga att kommunen ska på och hon ska komma vid grundstation och så kunde man färre upp vi ta privata kunde till bytja så snackar utbor. Vi har folk som kan löja där och ta man vara till en sån pris som man är rätt till. Det vill säga att det kan vara samstarv mellan kommuner allmänna och ta privat. Nu menar jag för att få det så kött som möjligt att vi brukar ta bostäder och landet och så östen privat och allmänt. Hur så får vi det en fasta leve? Nej, det är så fyllt man sätter sig ner och man blir samtrum till. Det tycker inte att skulle vara så öljering. Tog att det kommer till social öken. Ta mig ärligt römma. Ta är vid ölja samt. Tekniskt problem här. Det är allt för strått, så kan man inte se något åt dem. Nej. Allt ska vi upp till. Ja, det är det. Yes. Här var de. Ja, tack för det. Men så kunde vi trycka att det här kommer och att vi vita att folk som har en avvärande som börjar brek, att folk som börjar brek, att ung folk som sitter hemma och boja och i åravis, att de vita att om 20 år, eller om 5 år, eller om 2 år, så har vi en utbo. Så kunde vi lägga det i så fasta leve, roken nekvar händer upp. Jakob Peter? Ja, vi måste göra det här vid kvar fasta leve, vi får en 20-årig plan, och det måste göras till några bra politiska semioter, att det inte är så att man börjar på okkur innan för 4 år och så stimulerar det. Så vi ska bygga oss en nudgestoner om året, och det är cirka 50 miljoner om året vi skulle sätta i allt det. Och det är sådana noe som skulle boja med vi bygga. Men på hända så kommer vi ta mål vid att lägga det ena fasta lev. Ja, det vill säga att det är inte quick fixer, alltså det man har en 20-årig plan i ötlen för. Det täcker du, ja. Ja. Jan? Ja, som sagt, det är en länk process och till sånt det är bara kommuner och det allmänna som spelar vi. Man kunde inte finna det privat in, asfalt vi är och det är akkurat det kommer så ut så allt och här samgång som sitter nu. Alltså vi tar murarna och vi kan ta rasne och här och det är så det är näka är kommer så ut. En golf så tycker vi att är det realistiskt att göra en längre lösning som varar i 20 år och tycker att bostäder väl blåa bygder. Alltså det var väldigt länge till att vara långt till vill säga och det är som att det är semja alltså att man kan göra bara semja distinction och så det gör det och så får lagt en plan samman som räcker det långt till fram och kan du höra tempo och vi kör in och jag har alltid sagt att jag tempo är avhängigt av vad andra är gångt
Det vill säga att man så ganska omräfästa stockort och i allmänna. Och jag hade östnet till sitta färdigt därför in har också nämnt så jag fixar lösner vi jag klappar också skärman på så att alltså det är ju folk som har olika individuella törver, ja. Så det är inte alltså det tar nog tog alltså det tar också tog vi visiterar och finner det och fett grönsaker hur bruk för det. Så är inte man ska färra att skunta när jag någon på bekostning av tog så att det är att analysera men vi ska ha tempo upp och ta vi få sett gång då att bruka ta pengarna som gjort där och så att cirka 4 att det blir gjort nog att ta så vi tar. Men få att ta privata mera in i vart är också nämner här att vi skulle röna få att ta privata mera in i resten. Är det ett gott husskott? Det är inte mal så själv men visst privata kan vara vita skuld under att det går köta det och att det inte duskar vid det privata och att inte på några att gånger ut i det politiska styrningen ner så hade det funnits att slä. Jag hade östen nu kommunen nämnt där Johanne. Det var östen topplös det visade samgång och till topplös som helt inte löster detta klantre som är i mitten det landsallmänna och kommuner och här hade ju östen man öra att kunna share jack någon att andra förs är det landet som häver arbetarna av ötlense klientellen lika till det jag vill säga ett lösne som man finner det av kommuner tack iver ta folk för på en så här. Och så får vi en länk till lösningen räkva. Jag hade vi har längt till lösningen i Nekon. Vi har längt till lösningen till det tre som tunneller tror inte tropligt jag fortsätter där. Jag tänkte det kunde sagt oss fortast så att sätta det att det får vilja och goda bostäder ett tarv som det nu en av skulle ha. Det vet att det är det bäst. Och Elisabeth nämner att man inte får privat och ja, folkaflocken har nämligen till sista välskap just så att det är privat och att du skulle ha mer pengar i resnöst. Det var nämligen inte pengar ut i banken och inte ränta, negativ ränta och så är inte man har fått det ur för att de böjkar i samfunnet i det. Egon Samuelsen, hur så trycker vi en längdtöjar lösning och häsner och så att vi kunde garantera att folk vet hur länge de skulle bo efter en bostad? Ja, hvis jeg kom ut i Alma i morgen, så at vi gjør det beina veien. Alma har vært jo gjør det størst forarbeid for hva tørveren og sett opp i vår neste 20 årene hva tørveren eisen hva slave bostøven, og at gjøre en breie semje ved alle politiske flokker. Det ser ut som det vilje til det. Jeg har prøvd det før vi pensjonsnordskipene til dømes, at man arbeider ved at alle gjør det en semjo. Det ble så ikke alt, men hun ble så breiere enn samgången. Så det er et som vidlegger og medtaljer større dette av Janarfløs, som skal få breie semjer. Og først så er avtalene bindende, så det ikke stekker opp i midtelen. Så kan Alma-versen nemlig eisene ha rådgjøringerskiltene og ha kontakt med folkene. En spørning hvor er nemlig at folkene gjør medan de bojer ødles i årene. Hvis det er en politisk grei atlan, så kan Alma-versen ha kontakt med de folkene som bojer, kan fortelle dem om når det får om 2 år, 3 år, 12 år. Vi hører øyelig ofte folk ikke vite om att läsa bojelistan flyttar till på omlattning så folk får inte veta om det får plats när det får plats allt det kan allmänna verkställa hvis man häver en fast atlan. Är det någon spårningar här? Kan du trycka till att man får en värande lösning till det ser falschen till kommande åren? Jag har alltid sagt det Janne att det som att vi skulle sätta den fasta lev och allt vi här som santa här vid allt öjni och vi skulle få att den fasta lev innanför 20 år eller 15 år. Och det hade jag ser viktigt och alltid också är viktigt att man hör från folk som är under allmänna versionen att det får inte vita och är det ganska till att allmänna version är för strongt hade för nekva hooks om eller kvui se att det inte vi folkene som skulle ha så hjälpna är det man ska ganska ös in i allmänna version hit om man kan omstrukturera också där det är ganska spara pengar som man ska snacka om alla tøyna. Elisabeth Ja, jag också om Solheim han nämner det här vi allmän privat det är något som man checkar snack om vi tar en knäsan Donalian story allmänna versionen jag har inte allt vad jag kunde och ta jag kunde också ösna ta hon sitter det är just något ju men jag får kalla det för några fixa lost att man är framsutchen det är det som vi sport om hur så switchar vi framåter och till här och jag menar att vi skulle vara så effektiv och komma vi nutchen lost någon är då bara switcha det att vi lust att folkaflossen så för en
nekvar uibor att stanta kommande framtid. Vi visst onkalot ju att vi all för samt om det. Solmar och så. Tack för det. Och så att jag vet om onkel har onkel spurningar här i salen. Det är välkommen att spyrja. Vi tar en mikrofon här. Är onkel hand upp här uppe? Ja, bara kör vi mikrofonen här uppe på igen. Ikke bare Nilsen, lukk meg over, men en annan bare. Ja, jeg får helt at jeg kunne se at jeg har navn, og at de ikke kunne sette til ødel i panelen, men sette spørningen til en i panelen. Jeg vet at det var nok så avmarska jeg tog. Gjør så vel. God dagen. Det tar det. Ja. God dagen. Jeg er som Peter, så jeg sen. Jeg bygger Middleton. Jeg bor i siden 20 år, siden 2015. Og mund ikke er det. Jeg var på vei. Jeg skal lese det ikke. Vid a torver a brekko og sandvi og forskvannet til jauna at vi skulle at byggva små under til høyda vid a almanvestnon om ja, ja. Jeg må ikke at ja, en træt. Ja, en træt. Ja, det er små under jeg har gått at bygge under det store under til å være alt for store. Det er en trobelage. Og hoksa meg med små bo under bosteier. Sammen kommunen. Ja, så du vill ha alltså till inte att det smarre enter och inte så stora enter. Nej. Ja. Ja, jag tror det blir näkt tryckare. Ja, tryckare vi smarre enter. Ja. Ja. Ja, jag låter spårningen färra vågare. Det kan vara frestande ganska bitcha eller stora enter. Hur så kunde det trycka att de som har torv att de får smarre enter att bygga för i isne. Ja, det är akkurat det. Ja, en liten ent och en stor ent. Jag vet inte hur jag kan definiera det, men jag har skilt det så är så en liten ent kanske 5-6 folk kanske och en stor hikker tora kommer här att utgräna att en rote mig ut och näka. Foja kunde utgräna det bättre än forskningen och jauna, men vi har i kvar fall mäkt sagt att ta lite det lilla gruppens princip visar av 5-6 tjej och annars vi ger oss upp till 12 och se. Men pura samtvis som Peter. Luttla inte och stora under och hemligar och goar och männande under. Och så vill jag också visa till Edvard, inte så lite att här som ungen tror jag visst. Vi finner en goa lösning här som det inte blir förstörst och personligt. Ja. Kan säga det till att det ska vara det är inte så här stora, nej, inte så här små enter, Jakob Peter? Ja, det är ett störst dilemma och jag tar ju lite för att fyra kommer syns det så snackar vi för och vi försöker under jauna. Vi snackar vi mamma som är forskare i jauna och sånt där vi som det minns gruppens princip. Vi vant synd eller utfordring vi tog i verur till detta kräver mer sansfolk. Så hur kan man göra det här gott för allmän verse att du först bättre rakstor ut och samtidigt hävda smarr. Och det är att bitcha smarr under som bitcha samman. Så att det döms hvis du tar en nattavakt, att du ska bruka en nattavakt till kvar 5 folk, men du kanske har trutjar så under samman, så det 15 folk, och så är det kanske nog vi en nattavakt. Då vi må huxa rakstor och där och som jag nämnde vi kommer lyssna nu till öra större terror av starsfasje. Och till ösen terror en starsfaka miljö i här starsfasje har en goda faktasparring. Och där får man ofta bättre till det förra starsfak som arbetar samman och gör en synd större fällskapet av smarri Anton. Men hade är ett dilemma hade det här. Att det är ett dilemma. Och så att du kan vara frestande att bygga störst och det häver sina 4 månader kanske 4 starsfolk. Men för raxen är hatta maten att göra det på till att det handlar smarri under som det inte tatt samman så att man kan få en där 4 månader på skjutet på samma. Ja, jag vet om några andra spårningar är ute i salen till här ja, mikrofonen kommer över. Och det är det här, jag kunde gott lära att du kunde allt svära på panelen, men det gör jag inte till jag håller till er område, det är en fast spårningar och själv, det tror jag att är väldigt det. Gör så väl? Hej.
Tack, och det. Sara Gullfossætje helsefrøyngur av skolan av Trønne. Og jeg var nødt til å spørre henne spørringen, dette handler ikke om å ta heim, men det oppiholdet sesjonen til skolan noen, en stor part av det noen, og det eneste særskole vi faktisk hava og i førjon som landet tek seg av. Men her hadde vært her, her hadde sett skolageren, her hadde sett veseforholdene, det ut av leie vanlig. Hånden opp som er vært her. Eikon, kanskje til Sverige. Det var vært her, ja. Takk. Ja. Så du vil gjerne vite hva man atler gjøre vi en sånn stånd. Ja. Ja, en sånn stånd prioriterer Elspeth til dømes. En sånn stånder. Og Eikon, ja, er det Eikon, ja? Ja, jeg har reist av spørningen i Tinsnon om en av skolagæren, tror jeg, at det er helt borte vi at det er bøttene som velger var bruk for at altså en kroppslig menning og at det har en pette av asfalt. Att röra sig i frutun omframt omstövnar och skolan och som är den enaste skolan som landet värare och som absolut inte vill räfester mera än det vanliga vi lukar alltid. Och jag alltid vi verkligen skulle sätta in här. Här blev sett 300 000 euro till att spela. Men jag kontor själv landstyrskvinna. Jag vill inte omsitta till skolan. Tog herre. Han har under mentamalareie. Hvis han er veldig ondt i min omsidning, så er jeg kvar for rønt av Gjørsnekka, men jeg halter ut av leie at han er så forsømter, og han eier å komme inn i Uilov og Atlandet, man får en nødjan særskola som passer til tantørven som bøtten i hava, og møveligene skulle man haft tvær, jeg vet ikke, en ute om landet, kanskje her Norrøyder og Østrøytene, haft tvær skoler, til alltid man skal hitte etter, tog jeg bøttene fjerde, nok så lengt hemmanifra. Ja, takk for det. Jeg atler jeg vite om onkel det spurninger til at vi skal bare pause. Her er en spurninger i Ivre. Baror. Jeg skal vilja at slippe etter arbeidet. Og jeg vil ha det at fylkesfyrer at Sundsvall og Kjøsvallet har fri og nav. Det er at jeg sier spurninger til. Det som er 42 år. 42 år. Og du spørst om hva? Ja, jeg regner at vi vil jo at jeg arbeider mer. Ja. Og jeg kjenner for at Sundsvall og Kjøsvallet har fri. Ja, at du vil arbeide mer. Ja, takk. Ja. Ja, Bjørndekve og Jan. Takk for det til det, Smer. Og vi kommer til spørninger som man kjører vi. Det vil jeg slippe arbeide mer. Ja, vi starter oss hos Øsjen og i Rattland jeg var, og jeg sakner stadigvæk i det. Alt tog som å være rymlig, alt tog seg om at være hjelpen, men det mangler virkelig forståelse ut i arbeidsmarkedet. Det mangler folk som har hjertefyrsfolk, det mangler arbeidsplass som åpner horene for folk, ikke bare nå, men alltid. Så jeg selvfølgelig har når jeg kommer vi, og ta i de gode tøyer, ta køyer alt kjøtt, og man har ikke tøyer å takke seg til inn, og ta i de ringe tøyer, har det ikke råd å takke det inn. Og hver sitter det så? Høyma. Ja, Jan. Jo, her var det. Jo, hadde øyla vi kommende spørninger som vi har også nekk om. Skipanen magasionen styrven, og vi har hørt allmannaverset er komplekst og størst. Og til å hevde tørva og tidligere starve, så det røkken allmannaverset. Men hvor ikke lett jeg til om at det øker inntil alls. Som omsider arbeidsmarkene mal, som søter etter følge atter og atter, her som fyrtøkker venter seg til. Og så ringer en fyrtøkker til en søter etter følge, så sier jo, vi har hatt følge her, men det krever bare at det er et tidligere starv. På hand om måten først og mer folk ut av arbeidsmarkene som kanskje har imiska tørv, som har imiska Jakob Peter, det skal være helst. Opplagt. Ja, tvær ordet så tar vi mennesker. Det første til skolen av Trønne, nå sitter vi i skolestøren til skolen av Trønne, og til takk for at du røyser spørsmål, hans ordet nedgjort. Nummer 2 heter vi å få det målet av arbeidsmarknaden,
og som først har vi en eldre og snakke om fyrirbygging, og her er det godt vi kunne gjøre mer som versk. Jeg vet, få måløyger til godt i 16, man skal kjøtt, ikke rære kjøtt, men med 4-17 skal han flytte hjemmefra, som andre. Og til jeg kom ut, og jeg kanskje et mindre plass, kanskje kolleger luktende, her man slipper lukkast med røyna til, augusti at bygge for seg sjølvan, og gjøre seg klare til at, nemlig at kunne komme ut av arbeidsmarkedet. Godt så heldig han arbeider bonus snakker til meg, vi knappt slipper sindre inn, og det jo nekkere fyrtøkker som åpner, og takk for det, det godt, men ja, det var faktisk det. Ja. Nu en pausa, og hon øyla stort. Hon 5 minutter. Stendra papuren hon kommer. Jeg gjør bare etter det stendra munnen papuren. En stekker på 5 minutter, så fører vi etter gang til tjatje, og jeg sier til kun stora takk for det som var i panelen. Stora takk for det. Og jeg hadde vi gjør dem en klapp.
Ja, så var det alt her. Så færa vi at byrja atter, og vi har finnet nødt og frisk folk atter, og her en herre som framviser panelen nå. Evnen nå hvordan vi setter borgeren i middebelen og i tvørgeira lijon samstarve. Og det egentlig det som omsettelig vanligt mål hvordan trykker vi at alle får hjelp som har vannet for nøyene, og at folk ikke dette ned i midtelen land og kommuner, og midtelen almannaversk og helseversk, og almannaversk og skolaversk, og helseversk og skolaversk, og så framveis, som flere sikkert kjenner til. Og jeg skal presentere låttakerne her. Det Johanna Kristiansen, hun i Folkeflotjen, så det Rosa Samuelsen, hun i Sambandsflotjen, Bjørg Dam i Januarflotjen, og så det Rona Siversen fra Kjølstøyre, og så det Gudny Wang fra Tjåelde, Hanna Jensen fra Framsøken, og Jan Johannesen fra Miflotjen. Og jeg hadde vi gjort dem en klapp. Takk for at hit stille opp. Megt hever vurst av flere avbjørninger. Og det at førjer til dømes til å unge heldar atlan for menning og endermenning og vedlikehalsevending, den gode tilgångten, hun fevner bare tver diagnoser, og til nekk bøtt og ung som har særlig en tørv som ikke fevnet av henne. Og så hører vi ensene at ung og vaksen de dette ned midtlinskipene og får ikke nøy og hjelpene. Og det som atla jeg får til å kunne svære på aller først, det kvært atla to og tykkere flokker at gjøre vi at folk gjøre fire at folk skulle kunne få nøy og hjelpene, og at det ikke dette ned i midtelen atla disse geirene. Og jeg begynner vi til her, Rune Siversen. Vi begynner mye nå, ikke alltid ute vi ender noen, men hva er atla tid i kjølstøyre, Rune, at trykker at det borgeren som i midtdelen og i alle rådene av geiron som det skulle bergast vi? Ja, takk. Vi til kjølstøyren, vi atla færa at vi samstar, vi ødeltøysen til å styrs om, og ikke takka Edvard Hen, stjøren i Almanversen, og fyrta fram den som han heier, som ser opplysende, og jeg halte det viktig at fagfølsene kommer inn til å opplyse politikere, men sannelig også vi tåser vi til som det styrs om, de som det styrs om, og her flere av dem som det styrs om, hva det ikke er de, for inn og hitje på det. Vi skal gjøre en sammenlukning vi her som vi arbeider selv, som sosialregjør i Badnaverd, sier på unga mat at det perfekt. Men her det en sosialregjør som hever fra alt til sett vi og normale. Og jeg halte at det tørre at tog i Almanversen, at det en personer som hever tålholdere i malen, atlan veien i kjøkkenen, fyrjende personer. Atlan veien i kjøkkenen. Så jeg sa at ikke dette bor så mye. Ja, takk for det. Og så det Gudny Wang i Tjåelde. Ja, Tjåelde har sett fast nok grøtt opp i velskronne om hva det man atlas å gjøre. Man vil gjerne ha visse øyne og horene inn i Almanversen, lukket som Rune Øysen nevnte her på en til øyne personer som fylltjør, en nærløyke personer som fylltjør. Tjåelde kör Øysen på at vi skulle ha ett gång för eller till brekpolitiska öke att det ska sättas i verk och att en brek på ska sättas av stånd som trycker att folk inte detta i mitten i alla för när skipan är klara att ta sig samman så att man får rätta till visst det. Ja, tack för det, Gudny. Och så det Hanna Jensen från Framsøken kvärt för att titta göra. Ja, allra först vill jag tacka för tilltaget att man vill börja till att ha till att halta allt själva bräckdagen. Det halta är väckost och vi ska tacka till oss. Och det som vi där finns jag vet det och det som vi visste framan undan oss till det att det är en vantande samskipan. Och årets samskipan är kanske ett ganska år som är lätt att säga. Men det ser ut till inte vara så lätt att göra värste. Och vi tar skrivit också välskra att välfärden ska framtidsrikast. Och jag lägger mest till att det här tilltaget handlar inte om välfärd, men välfärd innanför Brekøkje. Och här är första sättningen att det är ingen välfärd utan stadsfolk. Och Janne hörde vi om byggningar, nekv om det, men detta handlar om skipaner. Och vi tog också nekv om folk. Att vi får eldhova folk, att vi får ett eldhova folk in i detta landstyre. Att vi får sätta rätt och folkene till att samskipa det
i en tillegare måte at arbeida i middelen hesar imiske gøyranar. Og så det stærsfolkene at vi stimprar teg til det folk som hjelper folken. Og her det nekka vi skipanen honker kanskje for et la saman. Vi vil vise at vi et høyt land, og vi skulle utstrala at vi et høyt land. Vi en høylar skipan, her som vi skulle finne ut av hver det leker, hver det hål. Så vi har høyløyv, vi kunne ikke balka det i ung, vaksen og eldre, og så lette det dette ut i midtelen. Vi var nødt til å huske om høyla deir, høyløyv, høylar viker, og høyla familier vi hverandre som hekta alt skal rikka fire. Takk for Hanna Jensen, og så det Jan Johannesen, og i myflotjen hva for tid å gjøre for å trykja at folk får at her nøye og tjenestene, og at det ikke dette nyrmiddel. Ja, borgaren skal alltid føle seg som midtpunktet. Han skal alltid være glemt, og han gode tilgangen firmynderlig, og borgaren skal alltid være midtpunktet, og dreie hinner alla fagbalkar inn, og som konsentreras om borgaren. Og som andre har vært inne i, altså til eisen at litt øke opp, så det har ikke vært startfolk tråd, og det er ikke mest at han har at borgaren ikke mest det, at han glemter, og han sett til søys. Og det alltid at det allmanna som vender seg til borgaren. Og bjøa borgaren hette til som vi kunne bjøa der, hette. Att man kan se bäge att det privata och eisen att det allmänna. Det här är så vi kan hjälpa till vi. Tack för det. Och så det Johanna Kristiansen från Folkaflotjen kvärt alla titta göra är att trycka tjänsterna och folk Stefan i mitten. Ja, tack för det. Och tusen tack för att det släpper vi. Och luckar vi det någon. Det var ett attag som jag skipar fyra som bröjk och så hycker och så bröjtest som någon nekvaken har vi. Och jag måste säga att det är inte så väl inne i ötlen som lån som nekvar oss ner. Nu var det först för det ställt upp. Det var näst för men till nekvar känna. Och nu är det ju närvarande. Och det har bröjtest ordentligt nekvar man hycker. Och man ser också hur man bröjtest. Och det är min hjärtamalen och i välstånd så innanför Brekøtjen. Og her har vi så i Folkaflotjen her ønsker vi å gjøre en bra politiske virkesattland som har gjort lengt til atlas, så det ikke blir brøtt at man har forsvel, at vi har rosa seg i 12 år, og det er alltid, jeg var ikke godt, men det kan ikke bare brøttes hver for vel å være. Og så har vi da også det at verskfattelig skal reke opp bøtten til åkken vi selv om tørv. Jag var så häpen att bli omvald till en välskaffnad dronk vid Bretje. Och nu blir det rört och det är den värsta mig. Och att när 2,5 år sedan vi missade så följer det att nu har vi kan även vara rött till sin överhand och de som bär bräck. Så det är totalt, familjerna är totalt spärta. Gott nog är bättre gjort och allt gott vi tog. Och vi då finns en lov om allmannatrykt och tjänster. Och hämta loven är ordentligt och det säger mäktösna. Det ska inte ni vara tog. Men hur får vi dessa låna virka än bättre än att virka i det? Och det är mer räffestat och vi må räffesta fortsättning. Och vi må också in att det ymska gøyrande regnet som må samstava bättre så akkurat särskilt bøtt inte blir kastblöcker med land och ra och kommuner. Ja, tack för det först. Johanna Kristiansen. Rosa Samuelsen och i sambandsforskningen kvärt för att titta göra. Nu har vi själv arbetat vid rehabilitering eller endurmenning som man kallar det i 2008. Vi har haft 2 allmänna fonder här som har haft omedlande god donanlig starfolk av Jottokon, både förrisk och utanlands. Och det är inte ivast och det som vi har bruk för det är en ivig lov som tryggar rätten till skilte till borgaren. Och jag har nämnt det förr och flera förr. Den allar viktigaste uppgavan den samskipande pastoren så att det överante vara avlasta. Vi tar att gå tillgångna, hon gå till en vissa mån, men hon är onkan, alltså till onken heimelt att han fyra. Ta du sitter runt och bor och ska veta att hennes. Du kan. Det är en rådgivande skilta, men det ska mer till. Det ska en samskipan. Det vill säga att det som man gör ärstandet, du får en atlan som är gjort, och du har bruk för häsen, och hette det som borgaren ska ha över boj.
Förenkar som för utanlanda möta häson och de chockerar i att inte så mycket kipan vi har förut. Tack för det, Rosa Samuelsen. Och så är det Björk Dam och Januarflosjonen. Jo, tack för det. Spurningen är om färger är välfärdssamhälle. Jag vill säga ja. Men absolut bara för de som har runt sig albonen och som masar sig fram och är otroliga välfyret att det kommer till att känna och regler och folk. Så för vanliga folk är det inte. Nu är det själv mamma att en badne vi att ha det och vi och tjej arken ju lite efter hjälp. Och av tillvilt finker vi det. Så jag vet allt om skipaner som slett inte rycka. Samskipan helt inte. Men det som var det ringaste av jokken, det var att man slett inte vidkänner psykiatriska avbjörnkar. Så kan man ta sig mäkt över 24 fällor som ödlig försyn lär hava sådana särstaka avbjörnkar, men vi tar eisne nekvar som är till fällax. Och det blir så illa till att ta sig så brett om öll, men nu har jag brukt 4 år att arbeta för en fälla och en öke, och jag känner det rättliga väl i håndene, och det slår ikke iver i at det som er det aller viktigaste, at det tuller hjelp, og at nærløn når man ferdig, og til at man er ena hår. Så det er det aller viktigaste. Ja, takk for Bjørk Dam og Januarflosjonen. Nu hade det varit nevnt vi att jag hörde på ett mest i att Tora vi Kjelte säger att folk strujast och det strujas sälja vi skipaner. Vad säger teatikon är att folk strujast vi skipaner? Vad säger det om okon som samfälla? Hanna? Ja, jeg vet mest i at det har vært sagt at den holder atlanen mangler, og det har vært spørst skulle vi gjøre en menninger atlan. Og ja, det må vi. Altså samskipan, for det om samskipan ikke rikker i det, så må hun rikke. Og vi må ha en holder atlan, og vi må også ha menninger atlan. Og spørningen er hvordan vi gjør det vi følger. Til nekvar atlaner og i landene skriver jeg akkordøyene og skuffo, men han atlanen som ska vara för detta öke, hon ska rycka. Hvordan nek heldur du at det Hvordan nek Fyri av folk skal strujas. Hvordan nek heldur du at det snur seg om planlegging, altså om skipanarlige ting, og hvordan nek snur det seg om penger? Det är öller inte mer att säga i haktölon. Jag kunde kanske sagt 50-50 möjliga, men i öllon för nu vita vi att det och slä av tillgången och atlanon som rika. Och så är spårningen hur suggerar vi för att flyga vara found av timon man kunde ta så om ta gå och tillgångarna. Och här som vi också vi känner att vi skulle ha gå folk, då ska vara några folk runt om skiparna att så bara skriva ner så är det inte nog. Ja, folk med följer vi. Skipan och folk och futjan och självande atlander. Nu nämner jag 4 ting, men det har säkert 8-3. Runa Siversen? Ja, ber ju min dagliga arbete det här som jag också kommer samband vid bött som bära brek och som övervärande till ögonen som bär brek som helt inte mitt några mer. Plus att jag också har varit dagliga löjar till jauna och stort skifte. Jag vill säga att det är så mycket som detta i mitten och det är nämnt till strejker. Att det är det förfärligaste som det kan komma ut för. Det är att strejka eller emot somliga att de manglar startsfolk. Och till akkurat det vi startsfolk, så hur gör vi det? Hvordan lytter vi til så at de startførsene som taker seg av dem får så mye av løn og så mye av karmer at de orsker være i sin arbeid. Det er det snur seg om. Men Rona, nu er du veldig i gamen i det landet, og du arbeider til Torsjana kommune, og har lukket som særskipanna, og gjør noen år. Hva er hovedproblemet? Altså, hvordan blir det til at olje folk sier vi strujast vi skipaner alle togene? Hva er det som gjør det? Det er vantende lovgave, og et andre vantende samstarv. Stjåren i Almanversen nevnte høyt av politikerne i det vike om færre penger til tunnler og mer penger til hette øke. Hvis vi titter, jeg kan hitte skjealstrus at det togene, da tunnelen kommer til 8-4, og så hitter jeg frem til det, det kommer flere tunnler her, Brygg kom så 17, og alle veien kjøkkenen. Det ser man tøyerskøy. Så her har vi økta så høyt forfølgende bedre i landet, og liv i alderen er hakket over syska 6-8 år, mye av liv i alderen. Men som anker nevnt her, de som her var særlig en tørv og bæra brek, de er stadigvæk at utstilt, og de slipper ikke selv å velge. Vantende lovgave, vantende samstarv,
en hor som ikke virker inn. Og jeg har alltid at det som mangler innenfor til en horene, til en tohalter for hvert og eneste mal. Ja, Johanna Kristiansen. Jeg har alltid bare penger som mangler. Jeg har alltid også vantende viring. Det har så reelt ofte om at nøker som dette er i midten, det er ikke nøker. Det er mot omvatten, det er tøyn mamma, og det er tøyn mæt vi tar som. Altså, et akkurat dårgriper, man kan ikke bare si at det er nøker som dette er i midten. Vi må ha omkring slått av dem. Vi har alltid til viringen her som mangler. Og baden kommer ut av førudaltene, vidtende om at dette baden har bruk for hjelp for 20 timer døgn resten av løgnen. Og ikke stoft av det. Du sier til at du varnast ikke, du er ikke det her for en du selv blir avværende. Ja. Det generelt, heldur du, fire folk at man kjenner ikke til øke, man vet ikke, og legger kanskje ikke ut at man kjenner ikke til det selv? Jo, mulig at det er, men vi må også, altså, jeg hadde at det er mekt som hyggende brøyd, hvordan du hygger og hvordan du brøydes. Hvis vi tar det til dere, så sitter vi det. Hva heldur du er den største tro på leidjen? Hva er det som er gale, særlig i skipene, til folk ikke får hjelp? Ja, altså her er ikke som loftet dem. Bare kommer ut av ja, det kommer ut av fødtalen, vi vet at det skal hjelpe resten av lønnen. Ikke loftet dem. Det kommer godt nok nekve ut og gjør et godt arbeid, det er slett ikke. Men foreldrene vet at de sier ikke hva det er for hjelp de har brug for. De kjenner ikke til skipene som de kommer nå i, og ikke hjelp på dem, det er ikke som ombåer det. Jo, det er sånn nøkker er det til, men det er en tørver som foreldrene ikke som bøttene som kommer. De må jo ha omkring som strøys for deg. Takk. God ny. Hva heldur du er det største problemet? Hva er hovedsproblemet i Østner? Ja, jeg vil faktisk si at jeg alltid er et veldig trobult evne, og jeg har ikke noe løsning på det. Jeg vil også si at jeg har ikke vært involveret ved nækka vi allmänna gjøre, og jeg har heller ikke arbeidt innenfor etter og ikke. Så jeg er forstrettende for stander ikke selv gåer, det må jeg si. Jeg har ved hinveien arbeidt ved at oppbygge skipene i 20 år, og i det private vinnelønnen. Och det som det handlar om här på det är att bygga skipene således när att inte en uppgave att detta ner i mitten. Och hur gör man så till? Du först imiska skipene till imisk plats av hästen och just ner privata vinnlöna. Och så måste du trycka där att skipene tåsar samman. Och för att det tåsar samman öle ofta nejot vi ögonen följer att fylja det som upp som känner hur tingen är byggt upp. Och det också är alltså den här öjna horen fyra ett folk som vet hur man ser dessa tingen. Men god ni heter det har vi inte bruk för öliga nekvom. Vi har simpelt bruk för folk som har ett iverordna mynd av hur allt allmänna och hälsoverket och skolaverket, metamalverket skruva samman. Skulle man färre så är inte mer skulle man så färre så inte mer förrättningsmässiga till verska och just skipande som to hever så är man kunde tycka att det inte detta ner i mitten. Det kan man gott. Alltså jag också säga att det gör det så inte värre hvis man får in och hickar efter gosse och i alla dessa här vad säga styrningsskiparna byggda upp i det privata vinnlönen. Det kan gott vara man lär också och bara pasta för tansaskuld. Så det då vi väl men vi då inte så väl att trycka att folk inte detta ner i mitten. Jag vill faktiskt säga att jag ska inte alltså ta ljuga till att vi inte då sälja väl att fänga lofta fältet. Men jag vill säga vi då öliga vi söker hur väl vinnlöv kör så vi då öliga väl att trycka att uppgifter inte detta ner i mitten. Jan. Ja, vi kommer så om till att han må vara man kan säga ett folk, du får in en ord, här först och en bukett. Så det är en öliga komplexer och stora han säger att det var 16 000 man kan säga visskifta folk och vi må söka all som ett tøyande och gevande tillfånge i samfunnet och det är skipanen så där korsan har mäkt blir en samråd vi föräldrar och här ända det är attro till skipanen som är för styrv alltså och till skipanen själv som är för styrv. Det må vara en tvåhållare och det må vara ett folk som har arbet ja för en brukare.
Hanna? Ja, nu vill jag lycka gärna vimässing till Johanna. Hon nämnde att här vi att vi ringer ösnen troblad. Och här hade det värsta nämna att vi som land här var sett några kan man säga skolaskipan igång här som vi inklusion och vi ser breyton och tryck för att i vet hur så för samhället verkligen att sucha hese människorna är inte bättre men vi kan inte sätta upp några bojet hur är arbetar själva någonstans här som vi sucha hetta och vi sucha ösnen akkurat det som är nämnde Johanne att ta i det här vi heter ökagera så är det folk resurser och att de folkene vara utbyggvinn att de får ett utbyggvinn att de får ha omstöver till att det relationsarbetsmål är den för att öka och är helt så spännande att vi faktiskt har fullt av hacktullon och vi oj ska kunna komma ut ut till att vi knappt inte vet av att det här barnet nu blir växe och att det ska flytta ut eller läsna personer blir hållfjärs. Det vet vi detta. Rosa Samuelsson. Det är vi att sätta tog av att rättfästa det finna ut här för troblagarna är och lösa det. Rosa Samuelsson. Det som vi tar bruk för blir vi ändetakat. Det vi nöjt till att ha en ivskip i lov. Det vi har en otroligt nekva skipanar. Vi blir vi att ta som almannaverk. Almannaverk är ein. Psykiatriska öke är ett. Sernam är ett. Och man får inte en gång ner i battna öke långt. Tjickne är ett. Salafröngan, privat och ärstande. Och land och kommuner tar arbetsnovel samman. Och lovnar är inte samskipar så att det till affärer och tåsa om så med tingene av samma sted. För det var så om med nekva lover som skulle haltas. Men vi tar onka lov som säger att du har rätt till att göra så. Det här skipan tog må vi ta en irskipa lov. Och det hvis vi får en sån lov, alltså är det inte vant för det att man får lovorna och hon gör ordentligt gott, men så händer det att det blir inte jottan så vill vi lukka väl. Det viktigaste är jottan. Det är det viktigaste. Men vi tar nekva skipaner. Och det här må samman sjåast. Och det här må vara kräv att land och kommuner arbetar samman. Och inte att det inte är och inte är. Nu har vi onkel nämnt i samband med vi trobelagar vid till dömes bötnon och onkon och salarsjuka och avbjörngar. Skulle man haft ett råd som bara tog sig av häson öknon? Alltså folk som har säljer avbjörngar, alltså folk vi männingartarne och vi öron avbjörngon. Skulle det vara så läs att det var ett råd som tog sig av ötlån? Du är så gammal landstyrskvinna. Det har ju varit kanske den lättaste lösningen. Inte den bästa lösningen? Men jag är som det var den bästa lösningen. Voi? Tror jag att du ska, kvart ska så utanför. Allt det som är säljan tar vi här och allt här. Alltså ska ett sådant råd täcka sig av bara timer som börjar brek och så allt här. Alltså vi måste nästan huxa inklusionstanken. Jag vet att man huxar hantan tanken i norra och i Islandet och till otroligt avvärst att filtra vi och för att det gör att jag vet man för från förrjun och i riker. Men vi måste söka tingen i Örvise. Nu har vi den fantastiska verkskatlan Västervavon. Här som vi sätter in nere i Vöggestån. Och till här vi skulle börja och det är det som psykiatrarna säger. Det är nere i småbatten, det är nere i pinkebatten du ska sätta in för att förebygga att det kom upp här i 11-12 års åldern och ta exploderar. Ta allt kostar miljoner. Björkdam? Ja, pengar är ett problem. Det betalar vi så otroligt pengar för nek för sent affärer gångt. Jag kan säga att bara att jag hade nu känner ju inte tullen men jag känner till att avgörs att det hade kostat i danska samhället 2,8 miljarder 2014. Det är nek faktiskt det. För man in och för tulja hjälp så sparar vi rättliga pengar och är det vis och jag kommer att sitta vid allmänna så har vi finnit det dubbelt för det samma. Tog att vi tar nämligen otroliga nekvigairar och otroliga jag kan bara säga jag ser dem och badnavärd och allmänna värld och allt och hållast det fick vi inte ta hjälpen som vi skulle ha. Men det var något annat som gjort. Det var vidkänningen av att man fick varje hjälp är bäst. Att jag hade det psykiatriska. Men till vi har få bort vi. Men det som jag ser är att det är nu var vi här i skolan för några månader så igen och här man har runt överskattlan vi är någon skola salarfröinge och man har serflockar för barn vi ett mövlon törvon som man släpper så det släpper undan affär till havnar. Ta länka vägen till få
Löjvet la vera så näromkvar vi här som tar relationer är det här som är uppvuxen. Och det är det som alla efterspyrer. Anken tog med till havnar baserna. Och jag klart så vart att Ronavägar. Det är inte kärliga längt, men det är för längt för att man får ta hjälp på. Det är viktigt. Och jag också att vi får badnamalare som är det centrala. Men att ut i öknen som tog oss här, att vad som kunde vara. Här har man alla specialvitanderna innanför att fällorna som vägt vara. Och man har nekla fällor. Vi tar så som 40 imisk. Vi tar så kanske några få imiska fackböcker. Jan Johansson. Det är otroligt viktigt. Man är när omkvarven. Ja, kan komma med badnamalare. I Island har det prövat här var det så runt när vi badnamalare. Vi ser det gå runt. Så att här är en väveraffär. Och eisningsbrukaren som vi tar oss om nu, hade färra, hade blivit vuxen, hade trobelagar vi har fått bostad. Det är inte lika, man kan säga naturligt att hemma flyttat ut som 20 år gammal som det borde jag vara. Men så mötte det eisning avbjörnt att det skulle se någon. Här hade sett aldersgränser. Och den aldersgränsen skulle självande vara outage. Det bara här vid det här, man kan säga över aldersgränser. Så det är självande skulle ta vara eisning outage. Ja, jag såg inte fler händer uppe, men det är för att tvätta bollen sänder ut i salen och vita om onkel hever onkra spurningar. Här för upp här. Jag har en mikrofon. Yes. Här. Just väl. God dag. Jag heter Sonja. Jag har faktiskt spurning till, jag har en drong som är dottern i Middelskivan. Och det är det att alltså att vi kan ta boja, de måste kunna där och göra allt med han är badnagar, Ukraina och allt, de måste göra allt beina inte det du kommer i skolan så är det på herrens marsk. Och ja, jag vet inte, vi börjar i skolan i august, han är tjej, börjar första flasche. Och så finner jag det att fritidsskolan i bygden till Åkon är stångt 13 veckor om år. Och badnagar är stångt 6 veckor om år. Och så får jag spyrja hver hör jag hemma till hver kan jag få hjälp. Och det är ångastan. Jag har inte hemma under allmän västet till att det är han inte något sjuker till och han är för unger till att höra under fritidshalvöj som han får här. Och kommunen säger, ja men här är inte en paragraf i Dastan och Lånen som säger att vi skulle ta och knävron. Så ja, att de måste bara ordna själva. Och så får det till målsvidgaren till åkken i allmän version och hon säger, ja men alltså hvis jag inte kan hjälpa där eller så måste du bara föra hem och söka pengar för att mista intöket och jag är alltså lejare i en kiosk och jag har öppet för ödlom men det kan inte ha mer till att jag ska vara hemma 13 veckor om året. Och han är det enaste badni i bygden i Åkon som hever cirka 500 folk. Så är han det enaste badni under Adjan och hever en diagnose och hon äter infantil autisma. Det vill säga han är det enaste badni i alla bygden som ska sitta hemma 13 veckor om året och inte ha något socialt liv. Men alla linje badni är ute och spela och allt och jag alltid att det är nog så örat först. Så att jag spyr faktiskt är det några som atlas är hittat det avstånd alone och uppgradera han till det samhället som vi lever i det. Så att dessa bötterna kunde ha ett liv, eisen och lukka som hinne. Och föräldrarna har rätt till att arbeta på samma fot som hinne. Och inte alltid skulle dela ferier i mittel man och kone. Och så aldrig ha ferier samman. Och hinne bötterna som du äger aldrig släppa ha ferier samman med mamma och pappa i sen. Allt huske ska hjälpas åt för att lofta är som baden som må ha hjälp. Vant det. Allt år. Tack för spurningen. Och till fler som gärna vilja svära. Hanna markerar först. Ja. Ja, tack för det. Jag har alltid haft ett ölla gott döme om Gustav inte vill samskipa. Det är att vara så att hvis du har ett barn som är bruk för hjälp så är det inte att du som ska finna ut här att nej, här hör det inte på i. Du ska få att veta, ja, här hör du på i. Och det är här som är början att säga att det här är familjer. Och vi är inte komna mål för en familjen som häver detta barn eller en unga följer, upplever att det inte är pantamata. Och till att säga att det är det släge av lovar arbeid vi skulle göra. Vi skulle själva inte göra det där av lånet. Men att läsa skipaner
skulle hittas efter ut från tog ursliten att göra mån ut till familjen och till personen. Det är det handlar om. Det är succékriterier. Och man nämner det att det säger ser man lägga till de som malar rad och short så kan man säga ja, ser man lägga är åt. Vi nämnde Johannes samskipan. Ett annat år är samstarv. Och det kan inte vara anten ettla. Ötla så tror jag essene må ricka. Och det fjärde är att vi må skrytja propparna ur systemen här som flaskhalsarna är. Ja, gott nu. Ja, jag också bara tacka och göra akkurat där stod säger samstarv. Då här vi att en pastor mittlen. Det är det här mittlen samstarv i mittlen landet och kommunerna som må upprättas. I allt heter ett ordentligt gott döme och prata. Här i Östne alltså vi kunde också bara täcka så näka som vi kanske när vi uppe med och vänta det är vi namnsfröliga rådgivning in av badnagarstolarna som vi nye prioritera nu egentligen här det ser namn hur på från vi gör sjätte maj och så börjar kommunerna att ta som till nu vet ni ju ta så fyrbygning egentligen ja och så börjar kommunerna att ta som vad gör vi så jag kanske vi borde färre och hukta på om vi skulle ansätta in och tänka gott för att det är en lust vi skulle färra tandväg Rona. Ja, du spørst om vi atla gjera nekka vid det stanna lønna, og det atla kjøster at gjera til så helt sikkert. Og takk for det som du sier, det var ser opplysende. Det som jeg atla vi mørste andre for Janne var også til at de som ikke har en som do vel at tåse, do vel at skriva, og som ikke er bensjen for at man føler seg som man plavar tant som har ringt til målsvilkjøren eller hva det er. Man skjelter telefonen til man mister stolen midt om sommar og forskjellige sorter. Tant som ångas har en sterske person her i familiene. Stakkars teg. Og så øyer det ikke være, at øyer ikke være måneder av om du øyer en sterske person, om du øyer en mamma eller pappa, eller ånga mamma og pappa øyer, så øyer du å få det som hjelpene for disse samfunnene. Det er sånne som løyer allmänt omsorgarsvik. Det er ikke tykker at ikke tror det er sterk for eldre, men til andre så dette er i midtelen. Og jeg tar seg vidt om bosteder om det skal være størst eller løyte. Og her sitter en dame her oppe. Hun er ikke bygget for seg selv. Hun klarer seg selv, hun får oppfylle vatten. Hun er ikke bruker bygget seg i øren. Hun er ikke bruker hjelp alle tøyene. Vi må hytte etter hva er tørveren, og vi må hytte etter det individuelt også. Men ja, vi får hytte etter slåen her. Ja, og er det spørninger? Ja. Du må skal regne, ikke? Det er ikke mikrofonen over. Det er så alle da. Jeg lover ikke til å kunne ødelen svære at jeg vil heller hava at folk får mulighet for å sette spørninger. Ja? Hei, jeg er Frøybjørg. Jeg er mamma til tvær drønger ved Sørlion og Bjørn som der jobber. Ta den eldste fikk diagnose, ta var han 5 år, og han fikk en diagnose som er at et sted i midten middelsvær retardering og lettere retardering. Och så fick jag papper och så får jag ett ljus. Och han är 23 i det, manglar en bostad, där bor i 8 år, bara en så i bemästning till det här för att bo. Jag har yngst att jag fick diagnoserna till Sundleif, till äldsta, att jag samstundes vid papper som diagnosen stod av och tillmäl och allt möjligt annat, fick en avtal vid en salarfröjning, vid en social rådgivare, vi ein som har forstand og økning, som sier hetta her skulle tid som familie råkna vi møta, hetta det som familie som tid som samfunnet ikke åkken kan bjøa dikken, og kanskje haft en tvær fastere avtale vi salarfrøyngen, således at man ånkersvekna kommer til sattes vid det støvet som man nå blekkar ut i. Badene brøytes ikke nødvendigvis av en diagnose, men familielivet brøytes, og det som du fyrestiller der ut i fremtiden, det er kolvelt. Nei, vi mørkning. Ja, Bjørk? Ja, takk for spørningen. At det er så utrolig sentralt, at det kjenner jeg alt til. Man færger seg diagnosen og hva så. Så vågner man at det henter. Det som ikke alle trykker vi aller mest på, at nå har vi nekker som autisme, og at her er ærer som innenfor som kategori, her er innenfor samskifte. Det som røyner arbeid for er at en middelbild. Da man finner ikke disse diagnosene, så kommer man inn som familie, ikke som et barn. Du vet selv, da man har haft et barn som har vært så lenge, så er alle familien i knus.
Och hvis vi tar som att hade autism, nekv arvalet, så eier man att ta hand om alla familjerna, men det är inte nog att du vill bojen till en och kvön, salar från eller en och kvön, det är så speciellt öde. Det må vara folk som har så särskilt fagvidarna, och det eier att vara samla ett sted. Johanna Kristensen. En middepel för neuropsykiatriska löjningar, absolut. Ja, Johanna Kristensen. Jag nämnde det när vi Janne att det är föräldrarna som kommer in i så skipan när ett land. Det vet inte vad det har bruk för. Så det kommer ju så stående så vet att det inte. Hade vi bruk för en männingar att land eller bruk för en villukalls att land eller så var det anbak att det är privatstörst ja. Det vet inte en gång att det har rätt till. Ta man över onkel som fortäller dem som kommer in, tar diagnosen stäffast och säger dem hettar är det som tid har rätt till och hettar det som tid kommer att ha avbjörningar vi. Och vi skulle hjälpa det. Ja, och Jan Johansson. Ja, självant det är akkurat bøtt. Vi snackar om det är så öliga ämt. Att ta som akkurat bøtt och ta vi vill det så gärna, men det eier att vara en hord för jöknon och så kommer det allmänna hette här är det som vi kunde bjöda där. Det är tvärfärgligt samstarv och det är det som vi inte att arbeta för. Alltså det samma där står något. Det är akkurat bøtt, det är akkurat framtid och det är en dyrare grip allt bøtten i akkurat samfunnet. Ja, jag vill veta om några andra spårningar är ute i salen. Det är flera händer, så... Jag vet inte ordentligt om att det är en spårningar eller en vimärsing, men det blir ju sinter bänken, jag vet inte om det är rätt året, men att man ska ha en, eller barnet ska ha en diagnos för att komma in i en skipan. Det räger med. Och kanske är det akkurat årsöken till explosionen vid autism och ADHD och allt det är exploderande. Och ja. Det är man inte får någon hjälp utan man har en diagnos. Då ska jag ha en diagnos för att få hjälp. Det är alltid förfärligt. Ja, tack för vimärsningarna. Rosa först. Ja, och till rätt. Vi också alla bötenstanta av bojlista till utgrävningar tja vatten ungdomspsykiatrin. De standa pura passiver. Och de får onka hjälpen över. Det vill säga att det blir värre. Familjen har utan nekver. Och eisen de som är runt om böten i skolan eller vattnakar, de har det eisen ringt. Och hvis man sätter in så att de får rådgivning, beina vet att man på listan som man ger äranstande. Och man tar hand om hver för skipan där skulle göra, bäg in i skolan och innanför därstånden, så kan man förebygga att det blir värre. Det ofta är det särnomsfröjligt tillbud jag har bruk för det. Oansett diagnos. Nu får jag spyrja Edvard Hen. Han sitter bara inte uppe. Han vill gärna svära. Han sitter här. Jag hade ett spörsmål. Nej, spurningen är hur är fixera på en diagnos. Okej, men nu vill jag gärna spyrja till. Fint. Jag tror du marskerat att det var svär på det. Men är att jag spyrja till Edvard. Det blir ofta sagt, och som Sigrun Eisner nämnde, det är att man ska ha en diagnos för att få hjälp. Hur är det så fokuserat på diagnoser? Nej, vi är inte fokuserat på diagnosen, och vi är helt eniga med det Foja och de säger där borta att vi hade en konferens i 2019 som ett knaböd. Och där var det ett förslag som går ut på att etablera ett lavterskeltilbud, ett familjehus, hvor du nettopp ikke skal ha diagnosen. Du skal slippe å vrenge sjela di og p-tall og alt sammen. Du skal ha et sted hvor myndighetene samlet treffer familier, og det er familiene, ikke den enkelte individet, og ivareta de fra start av. Fra de barna er helt små, og det kan være mor og far sammen med barn og så videre, at vi tar de på alvor, men tar de helt fra starten. Men Edvard, det som jeg hører flere folk sier at hei, og du skal nok slippe å sette til en spørning, men det som jeg hører flere sier til at vi slipper akkurat som ikke vi gjør det til at baden ikke mer skal først ha en diagnose, så skal det skrives opp her og her og her. Er det skreft til folk sier det? Nei, det er ikke skreft, men jeg synes det samfunnet er trist, at vi har kommet dit til en sånn diagnosesamfunn. Vi burde ikke være der. Men kunne du ikke bare sørge for å veite, gjøre veitingar, selv om folk ikke endte har en precis diagnose? Nå blir vi, jeg vet det godt.
Och då är vi tillbaka, Rosa Samuelsen var inom det, att vi har olika lover, texter, vem ska överta ansvar, när och så vidare. Och här har ju Allmänverket, vi kommer väldigt sent in med vår text. Och här tror jag att kommuner och andra ska på banan hvis vi ska bryta upp i akkurat det. För vi önskar att komma mer ut av diagnosesamfunnet än det vi är på väg in i nu. Nu släpper du att sätta tunspårning. Gör så väldigt väl. Tack. Vi är 30 000 borgare på Färöarna och vi har 7 olika departement. Och nu snackar vi om eventuellt att etablera ett till. Då har jag följande spörsmål till politikerna. Har det vurdert att slå samman för exempel hälsa, social och mental? Och spörsmål nummer 2. Hvordan skal vi få koordinerat mellan land och kommun? Så vi får ting till att fungera. Hade gått spurningar. Jag så ju beina vägen en tro på lika och det är så att allt för fire landstyrelser byter runt. Så det är för släkt vi gör sig gänga. Men heter vi att huskot att lagt samman några metamalaraje och allmänamalaраje och hälsomalaраje. Hanna? Vi var inne av det, Johanne, att sammanläggning kan vi kvart vara likelen, men samstarv kan lika gärna vara likelen, men så man inte samstarva ad hoc, men efter en av så löste. Och det som jag vill säga är Johanne som lägger sig in i det, det är att ta vi som samfäll har valt inklusion. Så må vi arbeta så läsna och det är mest rymlighet ösne för de som inte har en diagnos. Det är mest näka till på när, men ösne från landen så ta det var spurt, hur så skulle vi göra det? Vi skulle göra det. Och vi snackade i början om att det är några folk som skulle trygga att det händer. Och jag tycker inte på att en sammanläggning av ravon automatiskt tryggar det här. Det ska nek mer till än det. Så jag tycker vi lika gärna på ett nek starkare samstarv och genom löste. Här som vi som samfälla inte längre ivast i att ha en personer ute i en bygd på 500 folk. Hever omkring troblägga som så gör vi näka vita. Så inte äntligen lägga ran samman. Runa? Så inte det akkurat så som Hanna säger. Det som väl hände till att i väljer är så för att så börjar samgång och samrådningarna och så för att snickas om kvar valter in och kvar äcknar här och det så var det tillägga efter kvar är kommen in och kvar äcknar sig kvar och hur så kan vi man ha lastor. Det testas nu. Men hej det är gott att lagt till rajene samman. Ja, det är som ska säga nu att jag förklarar det. Ja. Det är att det borde slett inte vara möjligt att göra det här. Det skulle vara man skulle hukta efter hur är det bästa här i rajene och kanske skulle det lägga samman men det ska en virkelig bra kanning till det. Det ska spela några till politiker som nu kommer in bestämma att nu ska det lägga samman. Men mycket kvärt är hänsiktsmässigt att lägga samman. Och så ska det vara så att det inte blir till att byta det sånt att det bara så i ögonvärskom till att nu kommer inte han in som äcknar sig här, men här kommer in som passar bättre mental. Och så är det en samstarv mellan land och kommuner som fungerar illa. Ja, vi har sådana ting som skulle i köpna 2 lökting är det kommer på samtidigt. Till dömes kunde hatta vi gjort. Kvärt att vi har några ras som är stabil och inte blir brott. Det är det största problem att det blir brott. Ja. Jag vet inte hur man ska aldrig Rosa hur ställer vi handen uppe i ästen och gala till Rosa. Jag kan väl fylla tankarna och tja stjärnan allmänversionen. För var allmänna och allmänna och hälsomål samman i ettra. Och ta vart du förpliktad över och ta i avbörd av baven. Och hvis man huxar om tandparsten som sedan ser namn över så skulle han kanske ha varit helt tidsen ur mentamalen och kort iver i ett sort felasmal och ta blir väl till att 2 landstingsfolk. Hvis man är bänken för det att han tar lever onkel politiker av ett en som ska ha SS. Och ta det kommer till samstarv med land och kommuner så är allt avgörande vad det är för personer som är. Tyvärr. Hvis du vill samstarv så först samstarv. Och jag känner från mina tog som borgarstör i vår kommun har fantastiskt samstarv vi allmänverket. Här släpper till att göra fälleslösning innanför småbaden och ökar så bara ett brek. Det var inte problem. Men Rosa, kan man göra näka nu då förande borgarstör i Eisning och landstyrskvinna? Kan man göra näka jag vet inte, lowarmässiga är inte jurister, men lowarmässiga som omkring tryckar ett samstarv, att samstarv mellan kommuner och land rycker? Alltså, problemet är också det är att vi ser att vi har aldersmarsk
23 plus och 23 minus. Och det är det som ska blötas upp. Det kan vara kommuner skulle ta sig av nökron, men så det särskilt tar vi den speciella endmänningen. Så halt det är för sharpast att lägga tandpassen ut till kommuner. Du så spär du fackligheten ut. Du får inte fackligt omkvarve. Så det blir till att hitta örvis på tingene. På samma måte innanför badnavärdar rötje, vet man nekva badnavärdar, men man har ju det arbeid imist. Och det är inte nog gott att ta ett samstarv i mittlen brekøtje. Da Edvard her nevnte om knapøten, da så vi en vifte av ödla tillbån som ödlas familjer som kan renna till. Om det var 15-20, det var inte under det. Tøyer renner undan tjåken nu, men jeg får spørre til kun en seneste spørning. Og det det følger et velferdssamfunn? Og jeg begynner til folkeflosjen nå. Det følger et velferdssamfunn? Ja, det er alltid det, men et samfunn som ikke megner å ta seg av og vøkes i samfunnet, det kan ikke kalle seg hømses beste land. Rosa? Ja, vi i et velferdssamfunn. Men det familjerna som har det øyne trobult, og det høyre vi til, det nekk som avhverandre her, for det det ikke et velferdssamfunn. Bjørk, takk. Jeg vil si at det for somme, men for kanskje at jeg tror for at hos limnar mekt det ikke, og det er utrolig viktig at vi har sterk fele og mekt. Det kunne man gjørst vi jansett, de fele som innenfor utrettarfele, de kunne samsyne tarra starfolk 30.000 kroner skattafrutt, det blir ikke til innanför mekt och kanske for till vill det vara en stor hjälp det kräver att vi som arbetar vet du kanske få ett öra att vi måste lägga otroliga nekva till såjes och så det ett annat det blir till att ta som ett öke utan att ta så ett extremt feministiskt öke alltså det handlar sen ta så en jar att kvinnor där man samrådest om sig för lönar vad satsar man skulle börja och nu jag tror trusch ta vart ta fint män finns ju hackre till tar skulle det vara försörjare men kvinnor tar finke lommapengar så vi börjar där lackre så det börjar att få mamma först ta sig om att få pengarna alltså få lön och upp så att vi får folk att arbeta som örsnön. Ja, Rona Siversen. Vi ett välfärdssamhälle? Ja, så ser man bara kom vi underland som det ständer öligt till så vi ett välfärdssamhälle. Men och i djupare emukt för i Ötlandheimon i landen som bara brek och har bruk för omkring öron en tog som vi vanliga har törva. Och vi störste viring för tajmon. Så vill jag säga att det är inte ett välfärdssamhälle. Vi är 18-4, ta mangla sonik. God nivån, ja. Ja, jag säga att ja. Det som nämnt alla från och Ötland här det är att det är vattnet samstarv. Vi må samstarv om det här. Gott. Ja, god nivån. Vi det välfärdssamhälle? Ja, jag håller vid det välfärdssamhälle. Och jag håller faktiskt att det här vi snackar om att lägga stonar i Malara och Anna samman. Det är inte det handlar om. Det så må vi faktiskt lägga ett Malara in i samman. Du bräcker inte egentligen galtande i alla stans. Så det handlar om att vi lär oss att ta sig samman och arbeta samman. Hanna Jensen, samma spårning till tog. Vi har alla försträttnar till att vara ett helt välfärdssamhälle. Och vi brukar där kanske inte nå så ramon. Framsökt, vi vilja att välfärd ska framtryckas. Och vi säger inte välfärd utan startsfolk. Och vi vilja, inte vi säger bara vi må samstarva, vi vilja samstarva och i det politiska skipan i kommande landstyre och löktinge för att dessa brickarna tar försträttnar som vi har i samfunnet och för att ge ett ordentligt att han nu kommer på plats. Så det vilja vi. Ja, Jan Johansen. Ja, jo, vi må spyrja alltså som vi det välfärdssamfunnet? Ja, så vi som vi är muntlig kväll, att kan skulle samma luck någon vi. Hvis vi samma luck någon vi alla hemsland så har vi ett välfärdssamfunn och att ha det gott eisen tar borgare som man kan säga som bärarbrek som har törv. Men ta det sagt men så flyttar vi dock långt väck från det idealen att vi inte att det vekaste borgarna eisen skulle ha det gott så men en är gammal självant. Ja, jag får säga att du kan stora tack för det till kon panelen för att det vill inte låta här och ge dem någon hånd. Och så fär Tora vi Kjelte som är forskvinna och i mekt hon fär senaste året. Gör så väl Tora. Jeg får bare helt stort å takke hjertelig for det jeg beger tikkene, og tid som har lyttet, og er nede noen, og øsne tikkene
politikeren som har vært vi, og de som sitter her ute. Og i det får de denne luttla gav fra meg. Det et jævlaprøye, nå jævlkjøtt, og dette et hjerte vi glinse som fer atlastes. Så vi vana til at det fer atlastes, så dit atla tøyna øysni etter vele vera mynt av okkara. Godt Bjørk, takk for det. Så vi har sånn takka vid for det. Og godt vel.